Välkommen till Two-Timer special, där vi har en annorlunda Two-Timer som Daniel kommer... Nej, det är Rogers idé. Nej, men tar inte du med embryot först? Nej, det är Rogers idé. Är det Rogers idé? Jag har ju en annan idé som inte har gjort den. Ja, det var just det. Det är Roger som kastade ut den här att han vill ha topp 5-listor med när det är saker vi är otrogna mot. Och då har vi otrogna. Ja, och vi har skrapat hit och dit och försökt bolla den här idén hur den skulle vara, och vi kan ju säga att planeringen av det här avsnittet skedde till 30 sekunder innan vi började spela in till och med hur vi vill ha. Så vi var så oense om det ena och det andra. Men vi slåss inte, vi är fullkomligt överens eller något om någonting. Ja, men jag ska åka båt med dig imorgon, så jag kastar kanske dig över bord där. Så kan det bli, det får vi se. Så var snäll här nu. Så att vi ska göra topp 5-listor, och vi kom fram till att temat är precis vad du vill. Men den enda regel vi har, det får inte vara Kiss-musik som har varit på någon Kiss-skiva överhuvudtaget. Det kan vara Kiss-gubbe som har spelat och gjort någon egen variant på sina album, för det är ingen Kiss-skiva då. Men inte på Kiss. Om man nu har med en dansbandsversion av I Was Made For Loving You och lagt då är det ett helt annat band, och då får man ha med om man tycker om det, men vad jag vet så har inte du en sån version i alla fall. Så att vi har lite olika listor. Jag har en singel med bandet Fantasy där de sjunger I Was Made For Loving You på svenska, och så är det dansband. Den är fin värre. Ja, den har jag hört. Okej. Ja. Det är bra, Bernt. Och det är ju som så när man har topplistor, att en del har ju topplistor som är liksom spikade och klara. En del, de har en topplista som gäller precis nu. Och inte om 10 minuter, för då är den förändrad igen. Och sen imorgon så är den helt annorlunda. Jag menar att din lista är lite mer speciell än våra andras? Ja, han vill visa att han har den här traditionella 10 topp som han har sett på BBC och allt det här. Det ska vara enligt försäljning eller hur mycket man har lyssnat på. Det har han predikat idag när jag var på F1 Bio med Bernt, och han predikat om regler för topplistor, och jag sa till Bernt, då har jag brytit mot det. För att jag har ett tema. Jag har ett tema på min topp 5-lista. Och Daniel har också ett tema på sin topp 5-lista, och Roger också. Ja, Roger har ett väldigt speciellt tema på sin topp 5-lista. Vi är alla väldigt speciella. Och vi vet ju ingenting om varandras listor som Marco. Ja, jag har sett det. För att, och nu kommer jag säga här innan vi börjar här då att jag vet inte vilka låtar vi kommer kunna höra i sändningen. På ljudpodden så kommer man kunna höra alla låtar, för det är inga problem. Men på den som är på YouTube, där kan det bli ajabaja, oj oj oj. Och då får jag släcka ner vissa, och det är tyst där då. Så att jag får kolla hur det blir. Inte spännande. Det är bra nogrann med det där så inte hela kanalen ryker. Tänk vilken sorg. Nej. Man kan göra tester, så du får, de flesta gör bara att det är en copyright-varning, att du får inte spela i Sverige. Är det att du inte får spela i Ryssland eller Belarus, det spelar inte mig någon roll. Så att stackars våra tittare och lyssnare där. Det brukar vara allt nytt Kiss släpper är oftast får inte spelas i Ryssland eller Belarus. De får inte lyssna på Creatures of the Night-boxen eller de här Asylum-konserten som kom ut. Eller sånt där. Nu är det fritt val, och vem vågar gå ut med första temat på sin topp 5-lista? Ja, jag kan börja då, eftersom det var jag som drog igång det här. Ja, nu ska vi förklara vad du har för tanke. Alltså, jag har ju inget tema på det sättet, men jag tror att, hur ska jag förklara det här? Daniel kommer förstå vad jag menar. Men, kommer våra tittare och lyssnare förstå det? Ja, de menar kommer du förstå att jag och Bernt är för dumma här? Nej, absolut inte. Men människor som kan spela instrument lyssna på musik på ett annorlunda sätt än de som inte spelar med instrument. Oj, det där var djupt vatten. Ja, Roger, jag spelar både grammofon och fåntratt. Och nu tar vi inte villa vidare. Vi förstår vad du menar. Jag vet att Daniel ser på det på samma sätt som jag gör, för att jag lyssnar efter såna här som dolda saker som ligger i bakgrunden.
någon liten trudeluttsnutt eller någonting som jag letar efter. Det kan ligga bakom sången eller något så här. Liten grej bara som hookar mig. Något som du går igång på. Ja. Och det sjukaste med Kiss är det inte alls så. Där sväljer jag allting med hull och hår, precis som en vanlig lyssnare. Okej. Där analyserar jag ingenting vad som händer, för det händer inte så mycket på deras låtar. Det låter ju inte så på dina jävla poddavsnitt. Då analyserar du ju sönder alltihopa. Det där stämmer ju inte. Nu säger du någonting som inte stämmer. Jo, det stämmer. Men Hur jag lyssnar, ja. Okay. Roger, menar du till exempel att då har du 5 stycken låtar där de som är med i kören hostar i G-moll? Är det så vi ska... Nej, det kan vara en melodislinga, det kan vara en basslinga, det kan vara en syntslinga. Analysera inte sönder honom nu, Bernt. Låt han få berätta här. Ja. Men vilken vill du börja med och ska du förklara? Den här listan går ut, om vi säger så här, den här topp 5-listan från Roger går ut på vad som kliar i skrevet och får igång hjärnan. Ja, vad bra, då hittade jag till. Titta vad klok jag var. Ja, för de här 5 låtarna som jag har valt, det är de jag lyssnar mest på. De går hela tiden. Går de här hela tiden? Ja, nästan hela tiden. Jag har 10 låtar, men jag fick ta bort Darin och lite såna här saker. Ja, då är jag förvånad på det. Djävulen. Varför säger du så? Han kommer härifrån var jag bor. Ja, men det är ingen ursäkt. Han är snäll pojke. Han är snäll. Darin såg jag live när han var 16 år i Rågsved. Hör och häpna, Rågsved. För vad heter det? Darin har ju släppt en ny version av Mimosa med F. Fröken F. Hon som tidigare var maskerad. Och hon är ju fortfarande lite maskerad, fast inte lika mycket. Vem pratar ni om? Jaha, är det gamla Fröken Snusk? Ja, så Fröken Snusk, jaha. Ja. Fröken Snusk 1. Ja. Han gjort en låt med henne? Ja, en nyinspelning av hans senaste låt Mimosa. Men om man har som Fröken Snusk och byter ut så där, ska de inte den nya karaktären ha en ny sminkning eller huvud på sig? Den där frågan, Marco. Den där. Öppna du den. Det är ju samma sak med de där Dolly, vad heter de? Dolly Style. Ja, och personerna bakom... Ska de inte ha andra färger på perukerna när de byter? Ja, för att de här personerna bakom Dolly Style vet jag är väldigt stora Kiss-fanatiker. Jaha. Skriv ner det där, Marco, i våran planeringsschema. Det här. Det kan du. Titta, nu tänder Bernt. Han får titta på småflickorna där. Nej, men vi har ju en kombo här. Då har vi en kombo. Vi har Kiss-intresset och vi har Mello-intresset. Ja. Nu återgår vi till Roger här. För jag hörde direkt att du började blanda i Mello här. Jag har valt Petra Marklunds Händerna mot himlen som nummer 5. Okej, ska vi lyssna på den först då lite? Ja. De som inte vet vad det är för någonting. Tror du att du och jag kommer att ses igen? Tror du att du och jag har en framtid tillsammans?
Det är Joakim Berg från Kent som har skrivit låten. Ja, det kan jag tänka mig på om man lyssnar på Ja, texten. det lät så. faktiskt lite Kent-aktigt. Det är han som har skrivit den och jag gillar ju Kent också, men jag tycker faktiskt det här är en av de bättre låtarna Joakim Berg har skrivit. Gillar du Kent? Ja. Fan, det är otroligt. För många Kiss-fans har väldigt svårt. Då. Inga namn nämnda, men han har ett väldigt stort skägg och bor i Katrineholm. Han har väldigt svårt Nu har för du hängt ut Nej, den. jag har inte hängt ut någon. Han är väldigt stort skägg och det är många som har stort skägg i Katrineholm. Ja, och i andra städer också. Det behöver inte vara Katrineholm. Ja, vad är det med skägg? Ja, det där, Raka jag är det vet för inte. fasiken. Men- Jag gillar den kom ju alltså 2012 den här låten och Ja. det jag gillar med den är att den är så avskalad som hennes röst lyfts fram och så ligger det bara någon basgång i bakgrunden och pumpar. Det enda plumpen här tycker jag är att de sätter in en trummaskin. Det är ju den tiden fortfarande. Ja, Men låten i sig själv tycker jag är väldigt bra. Jag tycker den det är en bra jättebra låt. låt. Och hon sjunger bra. Vad hette bandet hon var med September. innan? September var det, just var det så här eurodisco då? ja. Okay, Och det här var ju hennes första skivsläpp som solartist och så Petra Marklund. Gjorde hon den här skivan efter hon hade varit med i Så mycket Ja. bättre? Nej, Ah, det det var före. innan. Ja. var innan, okej. Innan, Men du okej. Roger, när lyssnar du på den här? Nu hörde vi bara en liten bit av låten, men den Ja. känns ganska melankolisk. Alltså tungsint. Ja, tycker du? Men för mig kändes det som att hon var jätteledsen över... Hon trodde att det var det kändes ju som ett avsked, att det tog Ja, slut. Precis. Och sen går hon ut och super i baren. Ja. Komma bort Och liksom- från skiten. Ja, fast egentligen gör man ju inte det. Jo, tillfälligt. Ja, jo, tillfälligt. Ja. Har du aldrig blivit lämnad någon gång? Nytt pök Jo, och alla problem är lösta. ja, tror det är man. ju ingen lösning. Man Jaha. tror det. Vilken jobbig låt. Det var... Alltså den var jobbig. Jobbigt Det är ju en sån här text. festlåt ju. Den här Ja, gick det Jag tycker är inte det är på- något festligt. Men alltså... Jag har för mig att den här gick på Stureplan som attan på Ja, den här tiden. bra låt, men det är ju ett tungt tema. Liksom. Jag tycker att hon är väldigt bra på att sjunga på svenska faktiskt. Ja. Otroligt duktig. Hon är mycket Men- bättre på svenska än engelska. Ja. Men vad är temat kan man säga på, vad har den här sen gemensamt med din 4 till exempel? Ingenting. Det här var låtar som vi sa där, de kittlar där nere Ja. och får hjärnan att må bra. Mm. Okej. Även om det är en tung text så blir jag på något sätt glad när refrängen kommer. Ja, men det är väl ungefär som du har Kent-låtar. Jag gillar Ja. den här frasen där i poolen är världen blå och luktar klor. Jag tycker den är så den är så bra. För det stämmer. Vilket Poolen härligt, luktar världen klor. vilket härligt grötrim måste jag säga. Ja, men jag tycker den är så bra. Jag tycker det är så bra. Så det är mycket sånt där positivt. Ska vi hoppa vidare till Bernts 5 då? Ja. Eller hade ni något mer att säga om den här? Nej, jag tycker Nej. det är en bra låt så jag Ja. förstår ditt val. Så det förstår jag. Bernt? Oj, blev jag inslängd direkt? Jag tänkte att jag får gå ut sist, för jag kommer ju vara den som pratar mest, trodde jag. Nej. Roger trodde jag skulle prata jättemycket, men som Marco sålde in konceptet, så för mig så handlar topplistor om att det ska finnas någonting gemensamt på ett eller annat sätt. Och det gör ju att jag har lyssnat på topplisteprogram ända sedan jag var en liten pilt eller palt. Jag är så gammal så att jag lyssnade varje lördag på 10 i topp. Jag har lyssnat på Svensktoppen, Kvällstoppen, alltså allt. Och jag gjorde även egna topplistor för att jag tyckte att det var inte tillräckligt ofta de lyckades få till det här. Så att, och eftersom jag lyssnar på musik... Gjorde du anteckningar då också? Det vill jag varken bekräfta eller dementera. Jag misstänker att du gjorde anteckningar. Okej. Ja. Men om man nu går framåt i tiden så finns det fortfarande topplistor. Men jag gillar inte topplistorna för jag tycker att det är skit det som finns på topplistorna. Det är inte min musik. Och jag har försökt liksom att nörda ner mig i vinyllistorna eller rocklistorna eller vad det nu är för någonting. Men det är bara massa skit där också. Så att vad jag har gjort, det är att det finns ett program som heter
last.fm. Och vad har man då last.fm till? Jo, om man till exempel nu man lyssnar på musik på Spotify, man lyssnar på musik som jag på Tidal och kanske YouTube också. Jag behöver inte ha koll på hur mycket jag spelar låtarna, utan det här håller programmet ordning på. Och sen kan jag precis när som helst ta ut en topp 5-lista på det som jag har spelat mest hemma hos mig. Och då är det så att... Får jag fråga, blir du lycklig då när du ser din topp 5-lista? Nej, jag tycker det var intressant att säga, så här ser den ut just nu. Så här ser den, okej. Jag brukar annars tycka att det räcker när det kommer den här, vad heter den, Wrapped på Spotify en gång jag älskar och så blir dem. man så här chockad, shit, Kiss var på 5:e plats i år, vad har hänt? Skäms lite och sådär. Jo, jag vet. Nej men, så att jag satt här och funderade på hur ska jag hantera det här? Och först så tänkte jag, jag tittar på albumerna. Så jag tänkte, jag drar dem snabbt igenom här så får ni hojta till med något som är bekant. På 5:e plats på mina mest spelade album, det är tyska Lord of the Lust som kom sist i Eurovision. Det är alltså glitter och läder och hela den här biten. En platta som heter Weapons of Mass Destruction. Ni känner igen titeln, men det har ingenting att göra med Gene Simmons överhuvudtaget. Nej. 4 så har vi Sparks. Och han kör allihopa nu. Ja. Nej, han kör någon albumspecialare här. Jajamän. Okay. Och det är Mad, den som är ute nu. Ja. Och sen, vad blir det? 3, ett gäng som heter Tautomitas, som är ett lettiskt band som jag kommer att prata om sen när vi kommer till låtarna. De har i alla fall en platta som heter Semsaures. Den kan ni fundera på. 2, Kai, självklart. Samna Collection, och där finns det mycket godbitar. Och 1 på albumlistan för mig, det är One for All, Peter Criss. Och varför? Jo, inför en podd som vi gjorde så har jag lyssnat som fan på den. Daniel är chockad albumlista. Ja. Så att, men så tänkte jag vi kan inte sitta och köra album, det kommer ta timmar. Så då slängde jag den idén och riktade in mig då på de 5 singlar. Eller det finns ju inte singlar längre. 5 låtar du tycker om. Ja. 5 låtar som Spotify har valt som singlar. Och eftersom vi börjar med varsin 5 så kör jag min 5 här. Och det är ju gänget Tautomitas och låten Burman Laimi. Ja, det där var ju speciellt. Ja, och sitter du bara och lyssnar på den så kanske det inte är så jävla spännande. Men har du samtidigt sett den här 11 gånger på Eurovision, där de var med och kom i finalen på 13:e plats. Det är alltså 6 stycken kvinnor som är väldigt drömska, trollska. Och... Nu kommer jag ihåg det. Okej, då kommer jag ihåg vilken akt det var på Eurovision. Ja. Okay. Jag menar, jag kan inte ett skvatt lettiska överhuvudtaget, men jag gillar låtar på andra språk där du har en rytm och du har liksom en känsla att du, trots att du inte kan ett ord lettiska, så känns det ändå som du är ett med musiken. Och jag tycker sånt är en jävligt skön känsla. Och låten, den handlar egentligen, det är ett tema som handlar om att vara lycklig och bekymmersfri. Man ska ha en enkelhet och man ska kunna njuta av små saker som dans och rörelse.
Men som sagt, den här är väldigt, väldigt visuell. Och slänger man bara ur sig den här, wow, då kanske ni pojkar sitter och tänker, ja, men... Nej, jag hade bara en bild framför mig. När lyssnar Bernt på den här? Är den han dammsuger, diskar eller vad är det ungefär? Det kan ju vara så här att ifall man har sin Spotify, då har man ju DJX. Den här, okej, den virtuella. Ja, och han tycker ju att det här är riktigt bra grejer. Flera av de låtarna som är på min topp 5-lista är DJX som har hittat de här åt mig. Jag tycker Bernt sa en ganska intressant grej, det visuella, har man sett det? Alltså det spelar ju också en del i ens uppfattning av en favoritlåt. Det visuella är inte att liksom förnimma. Det är en stor del, och särskilt vi som alla är Kiss-fans har ju förmodligen en fäbless för det visuella och gillar det lite extra. Så jag tycker det var en bra poäng av Bernt att ibland måste man se grejen för att förstå den. Ja, och det är flera utav mina topp 5-låtar som är väldigt visuella, men vi tar det till varje punkt. Ja. Då kommer ju Bernt gilla min nummer 4 sen. Då hoppar vi på nästa då. Ja, då kan jag ta nästa. Ska du ta nästa då? Okej. Ja, och jag hade ju också svårt att välja en topp 5, men jag tyckte det var en rolig idé. Så jag började först lista mina absoluta 5 favoritlåtar, men det var ju helt hopplöst. Så då började jag dela upp det i genrer, pop och så vidare. Ja, pop var inte lönt, för allting kom från 1985. Det kändes så jäkla saggigt. Och ja, det var ett bra år. Men sen fastnade jag för metal eller hårdrock. Och min topp 5 handlar om hårdrock som jag gillade första gången jag hörde låten. Alltså ni vet ju sådär, alltså första gången man hör en låt, ibland är det som att det går elektricitet genom en när man hör en låt. För första gången. Det är långt mellan gångerna tycker jag. Men jag har valt 5 stycken som första gången jag hörde de här låtarna så kände jag bara det här är ju helt otroligt bra. Och jag vet inte vad som gör det, men Heavens on Fire var första gången jag upplevde det. Och det var väl därför jag blev ett Kiss-fan första gången jag hörde den låten. Då fastnade jag. Det är en bra effekt då. Ja, så den första låten jag har valt nu, det är en låt av Nightwish som jag hörde. Och jag tror jag satt och tittade på YouTube och slank in på en spelning från Wacken, Tyskland, 2013. När de spelar live där. Och ni vet, publiken i Wacken är ju helt crazy. Man ska ju ha åkt dit någon gång. Det verkar ju jättehäftigt. Ja, det är häftigt. Det är svårt att få biljetter bara. Ja, det är så. Är det så här utsålt 2 år i förväg? Okej, innan man det säljs Sweden Rock. Det säljs slut samma dag som biljetterna släpps. Ja. Men den här låten, jag har inte lyssnat så mycket på skivan, men den här finns som en live-version på Spotify. Och det är Wacken 2013. Och låten heter Ghost Love Song. Jag har ingen aning om vad texten handlar om. Jag vet inte. Den heter inte Love Song. Nej, Love Score heter den. Ja. Du ser, jag vet inte ens vad den heter. Du skrev fel och jag sökte. Jag bara så här, det finns ingen i mitt huvud var det. Men det var, nej, men det understryker bara det här att texten spelar ingen roll den här. Utan det här den är symfonisk. Den är storslagen. Det finns flera olika partier i den här låten. Det känns ungefär som att vara med och åka igenom en film. Ett tag är det lite action och sen är det lugnt och så händer det mer saker och så en häftig slutkläm i slutet. Och, just den här ska vi lyssna lite på den då? Ja, kan vi göra. Ja, vi lyssnar lite på så Bernt och Roger är helt... Nej, jag vet vilken Nightwish är. Okej, då kör vi här.
den här ska ju sjungas av, de har ju bytt sångare några gånger, Nightwish. Men nu har ju den absolut bästa som heter Floor Jansen, en holländsk sångare som är ihop med en svensk kille. Jag tror faktiskt hon bor i Sverige någonstans. Jajamän, det vet till och med jag. Men är inte Nightwish från Finland? De är från Kittilä. Ett kareliskt band. Samma stad som min släkt kommer ifrån. Oj. Och jävlar vad nöjd han såg ut. Ja, de jävlar på supa. Du skulle ha sett deras tidiga karriär. Det var inte bra att se. Den där versionen som vi lyssnar på är ju okej, men den här Wacken 2013 slår den där med hästlängder. Ungefär som de tidiga Kiss-skivorna och Alive. Alltså sån skillnad där. Så att gå in och titta Wacken 2013. Snyggt ljus, bra eld som sprutar hit och dit. Ja, det är mycket eld på det. Publiken är stencool. Men sen är ju kombinationen av musiken och hur den här Floor Jansen sjunger. Alltså det är helt otroligt. Det är, men det här är en av de bästa sångerskorna som jag då har hört någon gång. Jag hade aldrig hört henne förrän jag såg den här låten. Och liksom blev helt så här. Alltså när jag lyssnade på den här låten första gången, visste inte vad de sjöng eller någonting. Jag fick tårar i ögonen. Det var jättekonstigt. För att, jag tror att det var en kombination av hennes sång och hennes utstrålning. Alltså Floor Jansen är ju helt otrolig på scen. Och jag har för mig att hon är rätt så lång kvinna. Hon är lång också. Det är alltid lång coolt med långa tjejer. Alltså hon är väldigt lång. Hon ser ashäft ut på scen. Enorm utstrålning, rör sig så fint till musiken. Och sen sjunger hon ju varenda not helt klockren. Så att första gången jag hörde den här låten, jag blev golvad direkt och jag lyssnar på den fortfarande nu. Så du gillar inte originalsångerskan då? Nej, eller gillar inte. Hon är ju duktig också. Men hade inte de en svensk tjej ett tag? De hade en svensk efter. Det var de hade ju den här finska Tarja och så hade de en svenska och sen den här Floor Jansen som är från Holland ursprungligen. Men den här sångerskan är ju... Ja, Tarja fick ju, vad ska vi säga, hon fick Peter Criss hybris. Ja, hon var för stor för bandet. De skulle ha egen karriär. Idiotisk rådgivare från Brasilien. Men helt otrolig låt. Har ni inte hört Ghost Love Score med Nightwish, gå in och se 2013 från Wacken. Men de är bra. Jag lyssnade väldigt mycket på deras tidiga skivor. De gillar jag väldigt mycket. Så att det finns fina låtar. Så det är en sån här låt som jag hörde. Första gången jag hörde den blev jag helt golvad. Alltså 10 av 10 direkt. Det här är ju någonting som ska in på en lista. Det hör jag ju. För det här måste jag ta och plocka upp sen och säga. Vill du hitta ännu mer liknande så här låtar så har du Sleeping Sun. När de sjunger om finska Norrland där. Och du har ju Witchmaster som det är mycket eld när det är live. Då är det eld. Vad det sprutar. Då är det mycket. Så att det är riktigt häftigt. Jag har gillat dem väldigt mycket faktiskt. Och sett dem live också. Det där måste man se någon gång. Då går vi på min lista då. Marcos vad har du för lista? Ja, det här var inte roligt. Jag trodde det här skulle vara roligt med listor. Men det var ju skitjobbigt som Daniel sa. Komma på bästa låten, en låt jag tycker. Det går inte för jag skiftar musiksmak dag för dag. Jag kan tycka låter bra och sen nej, nu har jag hört färdigt på den där. Usch, bort med den där. Och sånt här. Men sen när jag började tänka på tema, då kom jag på olika teman. Och då fastnade jag för ett tema som jag tycker ligger mig varmt om hjärtat. Det är James Bond. Ja, han är bra. Han är bra, ja. Många bra låtar. Många bra låtar, men Daniel kommer nog kanske bli besviken här nu när jag presenterar. För att jag går på det här nu att jag vill ha låtar med känslan av James Bond. Du ska känna att det är Bond, det ska vara för filmen, det ska gå ihop med det här visuella temat de presenterar med nakna silhuettkvinnor som flyger hit och dit och är skott och allt möjligt och sånt där. Och så undrar man om man ser någonting. Det gjorde man var liten i alla fall. Det gör man inte. Tro mig, jag vet. Ja, ibland kanske. Jag bara har mina Roger Moore-titlar så blir det bra. Ja, det får vi se. Så att jag börjar lite lätt med en låt som ni kanske känner igen. Jag ska förklara varför jag spelar den här låten. Sen. Nobody does it better. Makes me feel sad for the rest. Nobody does it half as good as you.
love me. Is keeping all my secrets safe tonight. Det är en klassisk Bond-låt. Nobody Does It Better med Carly Simon. Nu är det så här att det kanske inte är den bästa James Bond-låten. Men den är från en av mina favoritfilmer med Roger Moore, Älskad spion. Och den här låten börjar när han vecklar ut fallskärmen. Engelska franska. Då kommer den här. Intro på den filmen. Ja, och då kommer den här låten. Och den är passar så himla bra med det här temat. Så att det är en låt som jag har varmt om hjärtat när det gäller James Bond. Så att det här är typiskt filmlåt, funkar för låten och det är jättebra. Som sololåt, jag vet inte fan om den hade slagit, men den fick lite listplaceringar den här låten. Det här går ju igen, det här visuella. Ja. Att och kan se en snutt av det här om det nu är möjligt. Då kommer det ju upp, då får du den här enorma känslan på samma sätt som i Tautometas fall. Att det är det du behöver för att få det här lilla extra, den här lilla kicken. Sen kan det ju vara som så att vissa hade den här filmen, Älskade spion, som sin första Bondfilm. Det var min första Bondfilm. Jättespännande, såg den på video. Åh, vad spännande det var. Och det är ju bara en månad sedan jag sträcktittade på alla Bondfilmerna. Alla? Jag tror de dök upp på Disney. Nu börjar vi. Här är de allihopa. Ja, jag har också box på den där. Är det en Blu-ray-box det där? Jajamän. Ja. I och med att jag inte har 4K så. Men det här tar man ju fram ibland. Det gör man ju. Men jag brukar playa igenom alla Bondfilmer typ så här varannat år eller någonting. Men alla Bondfilmer? Ja, allihopa. Det är helt sjukt. De är bra allihopa. Ja, men det är ju det. Jo, på sitt sätt. de är bra. Dr. No är jättebra. Men det finns väl 2 Bondfilmer som inte ingår i den riktiga serien, va? Ja, du har Never det Say finns Never i alla fall. Och så den där Casino Royale. Ja, Casino Royale. Den från 64. Ja, för det är väl något annat Men det produktionsbolag som släppte dem. Ja. Och sen sjabblade de till sig rättigheten och fick göra den riktiga. Det enda jag hoppas är att du har med License to Kill the Living Daylights och A View to a Kill. Det får du se, det får du ja, se. Det blir spännande. Jag går på en helt annan känsla. De är alltid på mina topp 10 Ja, varje det år. vet jag. Jag tror Marco har med Madonna. Vi får se. Men Jag är väldigt hård i den här fighten. Jag måste ju fråga en sak. När de sjunger de License to Kill eller sjunger de License to Kilt? Kill. Om den är med på din lista så får vi reda ut det. Ja. Nu går vi tillbaks till Roger då. Rogers klia där nere och tillfredsställa där uppe. Ja, nu kommer Bernt bli glad. Jaha. För nu är det slager. Ja. Jaha, ska vi lyssna på den först då? Ja, den låten som skulle ha vunnit svenska uttagningen 2025. Oj, då kör vi den. Men vi vet varför den inte vann. Ja. Ja, men du vet ju inte vilken låt det är. Nu kör vi den här. Ja, det kommer sen. Chicky, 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 hush, hush. 'Cause I need you here now, hush, hush. Say yes, say yes, say yes. Come and give me every breath. 'Cause I need you here now, hush, hush. Ja, den där har vi hört tillräckligt mycket på, tycker jag. Lyssnar du på den här ofta? Det är klart att grabben jag fastnade för henne redan i Love is Blind. Ja, det är inte musiken som är viktig här nu alltså. Jo då. Nej, du sa alldeles, jag fastnade på henne på Love is Blind. Men vad var det fastnade då? Vad var det något speciellt med henne? De brukar vara stendumma de som är med där. Ja, men hon har någonting som någon karisma som någonting. Ja, jag vet hur de här hör ihop.
Vilka Vet då du de här? det? Jo, så här. Din förra låt, då Ja. är det September och Petra Marklund. Ja, 2 identiteter. Det här är Mira Omar som har en identitet som dels har varit med i det du nämnde ja. och sen så är hon en schlagerprinsessa. 2 identiteter. Så jag tror att de övriga 3 låtarna som du presenterar också har 2 identiteter. Det ska Men bli du otroligt spännande att höra. Roger, är din favoritbok Dr. Jekyll och Mr. Hyde också? Nej, men i den här låten, hon sjunger förbannat bra. Det ska vi inte sticka. Det ligger en underton under texten. En liten melodislinga som fastnar i mig. Sen gillar jag det lite exotiska med är det afghaniskanska hon sjunger eller någonting sånt? Nej, Det finns inget sånt språk, men- var inte hon från Azerbajdzjan eller något sånt där? Jag Kanske ska ha det har fel. osagt. Det där Men- borde man ju kunna, men Ja. sorry. Och plus också att det här är faktiskt en visuell grej. För det är en fruktansvärt bra framträdande när de gör den här låten. Eller så är hon född i Sverige, jag vet faktiskt inte. Jag Det vågar låter inte som svara. det. Hon har ingen brytning. Nej, hon är en jätteduktig artist. Hon har ju varit dansare och hon är koreograf. Ja, hon släppte ju en ny låt här för någon vecka sedan. Aha, och den var lika bra den också? Ja, Den, Jaha, den, oj då. Det är en liten crush har vi här på Roger. den klättrar här också kan jag säga, men jag behöver ju hjälp av DJX för att den ska få klättra lite extra. Aha, okej. men jag såg att du lyssnar på den också i våran den här Blandlistan, ja. Ja, Just det. just Det var det här- väldigt konstigt den där listan. Det här är en... Jag snor ordet och berättar om någonting som kallas för blend som finns på... Ja, jag blir inte långrandig nu. Nej. Jag är inte Men det så fi- mycket reklam för Spotify här nu. Nej, men det är grejen som jag tycker är intressant. Ja. Och då är det så att vi 4 som ni ser i rutan just nu, eller hör, jag slängde in er allihopa i en slags blandlista som förstås heter Blend. Och vad finns det i den här Blend? Jo, det finns 50 låtar som på ett eller annat sätt hänger ihop med oss. Vissa låtar har vi alla lyssnat på. Vissa av oss inte lyssnat på alls överhuvudtaget, men troligen så är det här bra låtar för de som inte har lyssnat på dem. Och jag säger absolut. Jag har en liknande lista ihop med gänget på Sa du Schlagerpodden som jag är en del utav. De har så dålig smak ibland, förlåt allihopa. Men så Men- får du inte säga. Men det har ni också. Fy fan vilken dålig smak ni har. Har vi Vadå? dålig smak? Vad är det som Ja, är och så- dåligt? Och så vissa grejer är så jävla bra. Så att jag bara tänker, varför har jag inte lyssnat på det här Ja, förut? de här dåliga, de har du inte förstått ännu bara. Ben. Precis. Du är för gammal. Ja. Så att Eller är för ni, trångsynt. ja, så att är ni några stycken kompisar eller överhuvudtaget eller släktingar eller någon så att ni liksom känner att det vore kul att ha den här listan tillsammans. För sen uppdateras den varje dygn med nya låtar. Så man har ingen aning om vad som ligger där när man kommer morgonen efter. Och det tycker Ja, ja. jag är så fantastiskt coolt. Jag Den kan tittar göra- på den här Let Me Know Blend just nu och en låt, nummer 41, jävligt dålig. Paul Stanley Guitar Solo. Det är inte jag. Off the soundboard. Vem är skyldig? 85. Vem är skyldig till den då? Ja, det är någon av Absolut er. inte jag. nej, Ja, inte inte jag. jag. Inte jag heller. Den är menar. Den är Är det inte jag? bra. Det är nog du. Jaha. Jag vet inte, jag ser inte vem det är. Men... okej. Jag lyssnade på den idag, så att imorgon när den här uppdateras, då kommer min Nuna finnas med och då får jag också skämmas för den. Jaha. Ja. Men, Så att men det- en annan sak, undrar om jag sabbar min image nu? Ja, Varför då? du med. Du är mjukis. Varför skulle du sabba den? Nej, men jag tror inte att de som tittar på den här... Ja men herregud, Podden. du är väl mer än Men vad är bara... nästa låt? Är det Power of Love eller någonting? Du Nej, är nej. väl mer än bara att lyssna på Kiss. Du är ju en människa, du har ju också en musiksmak för fan. Power of Love är bra på första ja, plats. och det är ju grejen med... Om jag säger så här, det värsta jag vet är människor som fastnar i ett fack. Jag lyssnar bara på dödsmetall, Ja, jag det gör lyssnar jag inte. bara på Kiss. Det är så ointressant. Ja. Det är så, okej, du har ingenting annat Det att går komma ju. med. Men jag Nej. tänkte på en annan sak eftersom jag säger att jag är 80-talsfreak. Ja. Jag har ingenting från 80-talet på min Ja, lista. det Det är var bra. märkligt. Det var ju Ja. konstigt. Så kan det bli ibland. Det kanske kommer en sån topp 5.
Jag längtar att höra Om folk- nästa om folk- Bond-låt. Det ska bli väldigt spännande. Jag Ja, gillar- då skickar vi... Jag kommer bli hängd. Ja, det får vi se. Ja, då är det Bernt då. Ja, och som sagt, eftersom DJX bestämmer väldigt mycket vad jag lyssnar på, och jag själv också, så dök det upp en person på min spellista som klättrade uppåt och som är på 4:e plats på min topplista över mest spelade singellåtar. För att då handlar det om en tjej som heter Maxida Märak. Hon har en låt som heter Isbad som finns med på hennes senaste platta. Jag hade inte en blekaste aning om vem hon var, varifrån hon kom, och definitivt inte att hon var Sami. En rappare som har bott söderut och är född söderut också, Ja. och har tagit till sig sina samiska rötter de senaste åren. Mm. Så jag har hört på henne faktiskt mycket hårdare låtar innan hon var med på... Det är Så mycket bättre hon var Ja, med på. där har hon också jag, varit jag, med. jag har hört henne innan, så att hon har ju en väldigt hård attityd. Jag Och vet sånt där. inte ens vem det är. Vi Men- får, Nej, men kan vi- då blir det intressant. Ska vi Ja, lyssna på det? ja, då? Så att du får- självklart. Innan vi drar igång, jag tänkte Ja. bara säga att varför jag fastnade för den här också, det är att först så har man ju låten, jag gillar 80-talssyntar hårt. Så allting som har 80-talssyntar på ett eller annat sätt, även om det är nyare musik, det vill jag ha. Men texten här är väldigt sensuell och det finns mycket att lyssna på många gånger för den som vill. Så att, Ja. go ahead! Då kör vi den. Isbad hette låten. Ja. Istiden är nära nu, står naken och blickar ut. Ytan är svart, hög, blank ligger isen. Så jag speglar mig i den och klurar i ögonvrån. Hoppar ut rätt ner i ett stilla hål så kylan kan sluka mig. Som jag kommer sluka dig. Kroppen blir kall men jag ser det klart. Bryt inte nu, bara luta dig bak. Låt mig hålla din kalla kropp. Isbad är inte för alla. Låt blodet rusa ut i frusna ådror, andas lugnt. Det finns något vackert när vi sluter ögonlocken tungt. Och för en tusendels sekund så blir vi ett med allt. Till slut en liten stund helt utan fel och rätt med allt. Utvalan börjar vi vakna. Här badar vi nakna. Loop och bara köra hur många gånger som helst. Men den där var väldigt poppig för att vara hon. Ja, men den Den var här mycket är... hårdare. När hon var förut så var den mycket hårdare. Ja. Men den här har gått jättelänge hos mig och jag tröttnar inte på den heller. Därför att dels har du då det här poetiska och sen att jag tycker att isbad, det borde kanske förbjudas enligt lag. Men när man hör det här poemet som är tonsatt, då vill man ju bara veta, är det verkligen så här? Varför ska man förbjuda isbad? Ja, men det är Har ni ju inte gjort läskigt. isbad, pojkar? Jo. Nej, men jag är, det ska vara minst 25 grader varmt i vattnet. Men han annars- bor ju i Nynäshamn. Det är kört. Så att, Finns, Ja. finns mycket vatten där att hacka i isen. Nej, men också. tänkte, vill man se Maxida Märak så kan ni ju se henne där i Stockholm 9 juli. Då spelar hon. Ja. På vilket ställe då? Jag vet inte riktigt, jag hittar bara hon har spelat Det i får vi ta Stockholm reda på 9 helt juli. enkelt. Men hon är ju mycket hårdare rappare i vanligare fall och har Jag mer lärde mig, attityd. alltså när jag lyssnade på henne, det är många år sedan nu, 5, 6, 7, 8 år sedan. Man lärde sig många samiska ord, det var ju kul. Men det kan väl de. Jock, vad betyder det? Som står på de här lingongrejerna. som man Ingen dricker. aning. det är Ja, det- trångt, men okej Det då. kan inte. Det är ju bäck. Ja, det är bäck. Ja, Men det är, jaur, det finns ju många ställen som heter Arvidsjaur och sånt där. Vad är jaur? är det träsk då? Men snälla, sjö! Ja, men herregud, vi bor ju inte där uppe. Men ni måste ju kunna samiska. Jag är född där uppe så jag har Ja. lämnat det bakom mig. Varför? Har du Vad glömt ska jag, det är bara myggor och knott. Nej, det där är ju Solen går Stockholms aldrig folk. ner, eller så har solen gått ner för gott. Solen är uppe hela tiden nu. Ja, men på vintern är det tvärtom, då kommer Ja. den aldrig upp. Ja, det är Det- skönt. Det Alltså, regnar och kallt. Man kan inte säga någonting annat än att man lär sig någonting när man lyssnar på vloggen, podden, Let Me Know. Ja. Nu Ja, har det vi är- lärt oss men, både... men ska vi gå över till Daniel här nu? För nu min är tur. han...
Nu är han hård, Daniel, här. Nu är det farligt. Här. Är det farligt nu? För nu tänkte jag ta en låt som jag såg på Headbangers Ball. Kommer ni ihåg det programmet som gick Ja. på MTV? Var det med originalgubbarna? Jag såg ju med hon Vanessa när hon var Hade med. så med Vanessa? Det var min Headbangers Ball. Och Headbangers Ball började midnatt på söndagar. Så jag var jävligt trött i skolan på måndagar. För jag såg ju det slaviskt. Det var 2 timmar. Och så var det en låt som gick på där en gång. Och jag var ju Kiss-fan. Men den här var en låt som liksom slog an direkt. Och jag tror att det var gitarriffet som var så himla tungt. Och sen var det lite annorlunda. Det var 3 sångare i låten. En var rappare och hette Cypress Hill. Jag hade ju ingenting till övers för rap. Men i den här låten föll alla bitar tillsammans och blev ett perfekt pussel. Allting passade ihop. Och låten är då How It Is. Jag tror ingen av er kanske har hört den med Biohazard. Ska vi lyssna på den? lite? Ja. Hey yo, what up, baby? Yeah, this is Cypress Hill. Biohazard stepping to ya. Brooklyn, Eastside LA. What up, man? Look into the eyes of a madman. You can see it in his face. He's a weak and sad man. Staring straight ahead, his eyes set like stone. With a 9mm Glock that you're told. Going out is too late 'cause you're already in it. So what you gonna do? You'll be dead in a minute. Think it's slow, get you nowhere fast. A young life terminated with one short blast. Do it like that, you die like this. That's how it is. Ain't no way to live. That's how it is. You can't too soon if the bullet don't miss. That's how it is, Joe. That's how it is. Det där har man hört. Det är tveksamt till att alla har hört det där. Men Nej, jag har och det hört hördes det. jävligt dåligt på den där uppspelningen nu. Men Jaså? ja, det här är ju då en blandning mellan rap och metal som var populärt tidigt 90-tal. Ja. Vi känner ju alla till Clawfinger och den typen av band Oh ja. som lyckades bra. Men det här är den enda låten jag gillar med Biohazard. Och ett blytungt riff. Och så är det jättefint pimpat av gitarristen. Han lägger in fina små Ace Frehley-grejer genom hela låten. Skitsköna trummor. Ganska enkla, men han byter tempo emellanåt för att förstärka liksom låten. Ljudbilden är liksom jättefin och jag tycker att den här rapparen Cypress Hill klockren i den här låten. Det är så här det ska vara rap metal. Sen gillar jag videon också. Hela låten handlar ju om att det är ett fint budskap också i den. Här funkar faktiskt texten också. Det är liksom som du sår får du skörda. Det handlar om att leva hårt och att det går ju till slut åt skogen. Och första gången jag hörde den här låten så börjar ju liksom huvudet fram och tillbaka. Jag börjar headbanga första gången jag hörde den. Jag har alltid älskat den här låten som dess. Enda låten jag gillar med det här bandet. Supertungt. Det var ju stor kontrast till den förra. Ja, men det är en sån perfekt mix mellan... Det är så här rap metal ska vara. Det här är asgrymt. Det är som en hårdrockslåt. Och så har du strösslat lite rap. Snyggt va? Och så tycker jag alla de här 3 sångarna har lite olika egenskaper. Som, ungefär som en Kiss-låt när Paul och Gene kan växla. Och ja, men liksom, om man tänker på demon till den här Lick It Up-låten. Not for the innocent. Ja, precis. När Paul kan driva refrängen medan Gene kan vara tung på verserna. Här nyttjar de 3 sångare som gör det så jäkla snyggt. Och det är ju en rocklåt med lite rap. Och är du hårdrockare och lyssnar på den här då tror jag inte du kan lyssna på den här utan att börja gunga lite i din stol. Den är superbra. Jag är lite svårt för den här typen av musik. Nej, då förstår jag när du lyssnar på Petra Marklund så det är lite Men varför har du svårt för av... den här typen av musik då? Nej, den tilltalar mig inte någonting. Det är ingenting som kittlar i skrevet, ingenting. Det är bara så här byt Ingenting, låt. alltså. Nej.
Det enda kopplingen är väl att Biohazard har väl varit förband till Kiss på någon konsert. Aha, okej. Det hade jag ingen aning om. Det här är jätteintressant när vi då pratar om Biohazard, för den enda gången jag har hört någon nämna det här namnet, det är, och honom har vi pratat om förut, Brendan Snyder, som har en vlogg där han presenterar CD-skivor varje dag. Och då så hade han plockat fram en platta med Biohazard, och jag funkar ju som så att allting som man tipsar om, det går jag och lyssnar på. Och så bara tänkte jag, nej tack, det där vill jag inte ha. Men jag fick inte den här fina introduktionen som du gav nu, Daniel. Så att jag kommer ge Biohazard en ny chans. För jag tyckte om din presentation på låten. Bernt, börja med How It Is. Jag tror den är från mitten av 90-talet, 94 kanske. Jag tror jag får som skaka fram en sån här vaxproppsörlösare för dig. En sån topp 5. Vilka löser vaxproppar, så blir du nog lite chockad vad vilka hård musik det kan finna. Det här var väl inte så hårt. Jag tyckte det var distat och det rappar. Det är lite klåfinger tycker jag. Åt det hållet. När det är som bäst som du säger. Ja. När det inte blir för mycket utan någonting. Och sen nästa steg är när det varit den här finessen, utvecklingen utav det här, det som heter nu-metall då som kom. Det som Linkin Park gör. Jag kommer ihåg när jag hörde den skivan innan den var känd, för då var det en kollega som laddade ner det. Vi hade internet väldigt tidigt på reklambyrån. Han laddade ner den där och jag gillade den väldigt skarpt, så när den började klättra på listan, då hade jag lyssnat sönder den. In the End är ju jättebra. Låten skulle kunna vara med här också. Jag kommer ihåg första gången jag hörde med Linkin Park. Men det är en utveckling egentligen. Ja, för det är ju både sång och rap-element, men det är väldigt bra, tycker jag. De har ju en ny sångare nu förresten och har ju startat om igen och säljer ut här och där. Men det är en tjej som sjunger nu. Hon var väldigt duktig. Mina söner vill att jag ska följa med och titta på det. Ja, det ska du göra. Förstås. Ja, det kanske utan nostalgiska skäl man skulle se det där. Ja, ska vi gå och bryta mark och bli lite vågade här nu och pangpanga lite då? Nu kommer min... Vad blir det? 4:e plats, va? Ja. Är det 4:e plats? Ja. 4:e platsen. Och det här är en liten ovanlig låt nu, Daniel. Så att det är du som var väldigt hård på det här med bondandet här nu. Så att det här är en låt som är mycket i skymundan. Och det jag gillar med den här låten, det är det att du hör att det är Bond. För det är från en film som inte är uppskattad utav många. Men man hör att det är Bond och det är väl George Lazenbys film eller vadå? Ja, 1969, en av de bästa. Där du har Blofeld. Är det första gången han är med eller nej? Nej, Ja, det vet jag. men Nej, han var med på den här när de skulle skjuta ner den här lasertjofräsen från himlen också, va? Ja, men, du har, jag för mig. men vilken Blofeld sen? Telly Savalas. Ja, han var ju skallig från början så han behövde inte ha någon fusk på huvudet överhuvudtaget. Där. Så att det är från den, så nu lyssnar vi här nu så att du får höra vad jag menar, så ska jag förklara sen. Ingen sång. Nej, ingen sång på den där. Man, Så att det här är jag tycker det är en skön hyllning till den första låten, om ni kommer ihåg, originallåten från Dr. No. Ja. Den här klassiska James Bond-låten. Dum, Och den är dum, inte dum, med, dum, dum. den har jag inte med på någon, så den kommer inte vara med på första plats heller. För
För det är en sån här grundlåt tycker jag. För jag tycker inte det är main title-låten överhuvudtaget. För det tycker alla andra låtar. Men den här låten tar vara på James Bond-känslan efter att filmen har trudeluttat med Tom Jones och sen Diamonds Are Forever. Det var sjöng han inte. Han sjöng väl Thunderbolt eller Thunder. Den sjöng. Så det var mycket sådana låtar som var. Och så kom den här då. Jag har inte gick sett, tillbaka. jag har inte sett minne av att det låg en Moog och brölade. Jo, den är så skön den där. Spelar du högt så vibrerar den i skrevet så att du känner nu är det något Men farligt jag på tycker gång inte här. den Bond-filmen är så jävla dålig. Nej, däremot, Nej, det minns är jag lite med. dålig. Filmen är ju bättre än vad Ja. dess rykte Ja. det är. Det är ju faktiskt en av de bättre filmerna. Ja. Men sen vet jag inte om George Lazenby var den bästa Bonden däremot. Han var Jo. lite, om vi säger så här, han hade väl samma problem som Timothy Dalton hade. Att han tog över efter Sean Connery som var påven. Och komma efter påven och leka James Bond och vara lite konstig och prata lite konstigt och försöka Var han från prata fint. Australien eller något? Ja, just det. och så försöker han prata riksengelska och det blir ju lite konstigt och han var ju lite stel, Dramatengubbe på teaterscen. Det funkar inte och det var ju samma med Timothy Dalton när han kom. Han var ju brutal. Jo. Och, Iskallt uppdrag. och efter Roger Moore var vi inte beredda på det. Nej. Det gick inte med så. Men efter Pierce Brosnan funkar ju. Ja. Men efter honom så funkade det en hård kille. Ja. Då var det en helt annan sak. Han Jag fick som måste få- offra sig Timothy Dalton för att de andra skulle kunna komma in. Ja. Jag måste få fråga en grej, eftersom ni nämnde Pierce Brosnan. När jag tittade på Remington Steele, tv-deckaren, och så bara fantiserade jag om att han skulle bli Bond, vilket han sen blev. Men jag har inte tittat på någon av hans filmer på de sista 10 åren. Har han överlevt de här åren? För sen så fick vi ju Daniel Craig som jag tycker fan är mig att han är den Men, bästa. men Daniel Craig går ju tillbaks till den hårda skolan. Ja. Han är ju hårdare än Sean Connery till och med. Japp. Sean Connery kan ju... Ja, han är ju inte en MeToo-man om man säger så. Nej. För det är ju, of course, your name is pussy och allt möjligt. Ja. Det är så mycket dumheter i hans mun. Och han nyper och håller på och slår kvinnor lite för att få fram sanningen Men- och sånt här. Pierce Brosnan var inte han med i Mamma Mia-filmen? Jajamän. Ja. Jodå, långt Ja. senare. Han har gjort mycket bra filmer. Han är en väldigt duktig skådespelare. Och när han tog den rollen som Göran Jensberg, han hade drömt om den. Och han hade blivit... Han var i flaggorna därför de hade ju kris med Roger Moore. Roger Moore började bli gammal och i början så gick det ju inte så jävla bra för Roger Moore. De här Live and Let Die och speciellt inte den här mannen med gyllene pistolen, Golden Gun eller vad det är. Den gick inte hem överhuvudtaget. Den tycker jag är en av de sämre Bond-filmerna. Alltså min favorit med Roger Moore, det måste ju ändå vara, vad heter den här, fan heter den? Heter den Levande måltavla? Ja. Vad Det är heter den- den med engelska? Är det den med voodoo-grejerna? Nej, den Nej. är inte bra. Det är inte den. Vad fan? Live and Let Die, det är inte Ja, den är ju inte bra. Ja, men vad fan Jag- heter den där? jag kan Han har ju en berätta bra för- från 83, men jag kommer inte ihåg vad den heter. Jag måste googla. 83. Jag tror ni pratar om... Är det Octopus? Nej, inte Octopus. Nej. jag tror Den ni pratar om efter den. Living Daylights från 1981. Är det den ni pratar om? Nej, du kanske menar For Your Eyes Only. Ja, den är det ju. Ja. Den tycker jag faktiskt är riktigt bra. Det är min favorit med Roger Moore. Mycket action och ändå... Den här med skidskytten. Ja. Galna Men det- skidskytten som jag. Men det är ju lagom med humor i den Ja, också. den där Det är fin lagom. balans. Action och humor. Den tycker jag funkar. Men den balansen hittade jag han på Älskad spion. Ja, den är rätt bra. Som den första låten var ifrån. Den hittade han den balansen mellan humor. För att det finns en jättebra Roger Moore-dokumentär på SVT nu. Jaha. Och där du kan följa hans... Där säger han faktiskt klart och tydligt, när de läser ur hans bok, att han kom på hur han skulle vara James Bond. Det var att spela sig själv. Jaha. Och det gjorde han på Älskad spion. Då spelade han sig själv. Och då gick det hem. Och det är därför Okej. som man kan titta på Mitt i plåten från 1980. Där Roger Moore spelar James Bond.
Eller Roger Moore. Sig själv. Ja. Ja, det är sig själv han spelar ofta. För han hade inget... Det är mycket intressant för han hade ju en väldigt mycket äldre kvinna så att han var ju utsatt för det här som många män idag är att de har en äldre kvinna som vill ha en playboy att leka med, en pojke med. Så att hans kvinna var väl närmare 50 eller något sånt där. Oj, vad han var gammal. 23. Oj! Han var 23. Ja, Ja. nu hopsar du till det. Oj. Får jag berätta en hemlighet då? Jaha. Din tjej Jag- 23. Nej, men jag höll på att bli utslängd från en presskonferens utav regissören John Glenn. Det var ju som så här att du och jag, Marco, vi hade ju Älskade spion som vår första Bondfilm som vi älskade, eller åtminstone jag. Ja, jag älskar den. Jag älskade också Moonraker. Men Ja, rolig. Men man kände att man kan inte ta Bond ut i rymden. Man måste ta ner honom på jorden. Och det var ju det som John Glenn fick i uppdrag att göra en mer jordnära Bond. Och jag sitter på en presskonferens ute på Djurgården i någon sån här festvåning och ställer frågor precis som vilken journalist som helst gjorde. Och jag sa att jag förstår faktiskt inte varför du gör filmen så här. För att den är ju så jordnära som det går. Att om man nu ska ha Bond, då ska det vara high-tech och det ska vara kanske inte Moonraker men åtminstone Älskade spion. Då var han skitförbannad på mig och sa att du förstår ingenting om att göra film överhuvudtaget. Gjorde du han arg? Ja, Han ser lite sur ut ja, ibland. så jag kände att jag ska inte gå på flera Bond-presskonferenser när John Glenn är regissör. Men du säger det var John Glenn regissör till Moonraker, var han det? Nej, Nej, för John Han- Glenn, var inte det en astronaut som var typ till månen eller någonting? ja, snarlikt Ja. namn. Men Ja. i alla fall, så att den här killen, han var han var second unit under ganska många filmer, så han kände att han kunde sitt shit, så att säga. Så att när jag kom och kritiserade honom så det var Ja, då fick du veta att du levde. Ja, nu går vi till Roger igen. Ja. Nu Då, är det då ska spännande. vi prata astrologi då. Eftersom du pratar om... Nej då. Oj, Magnus Uggla. Nej, det här var en låt som ursprungligen kom 76 som var ett tema till ett franskt tv-program om astrologi. och den har du tittat på när Nej. du låten. Och då, Nej. Ja, vänta bara fort här. Astrologi, vi säger det här är hokus pokus. Astronomi är det riktiga. Astronomi är riktigt. Ja, och astrologi är det här. Ja. som en Roger. religion, Ja. man tror på något. Och sen så tyckte de då att den här låten hade som potential, så de släppte den som singel i april-maj 77. Bernt vet Oj. vad det här är för något. Ja, jag tar det här direkt. Okej. Det här är Ja. en utav två. Det är antingen Space med Magic Fly eller Du tog den. Kan jag lyssna på den? Snyggt, Ben. kör. Daniel har ingen aning vad det här är. Nej. Nu lyssnar vi. Det är lite Jean-Michel Jarre över det här. Ja, väldigt lätt variant tycker Ja. jag i sådana fall. Jag får mig att tänka på en upphottad version av den här. Det är väl Jabba the Hutt. Kommer du ihåg den låten?
Det är det här italienska discobandet. Ja, Har du låt som ett Jabba the Hutt? Ja, Jabba. Och så Frans. säger han så här, Jabba, säger han hela tiden. Eh, Ja, men det måste väl du ha hört som har lyssnat på italiensk disco. Jo, det har jag nog. Men, Jo, men han kommer så här, Jabba. ja. Ja. Är det inte Dean Harrow, heter han, tror jag? Eller Nej, Kento? han har något så här klatschigt namn. Ja, men Bernt vart helt till sig. Han har inte lyssnat på den här låten på många år. Jag såg det på honom. Vad har du hittat i arkivet nu då, Bernt, när du bara gick iväg mitt under Ja, uppspelningen? men jag vart så alldeles till med trasorna. Jag skulle gå och hämta, jag har alltså en komplett samling med Space skivor. Det är, med minst rätt så är det 5 stycken. Men de ligger liksom intryckta ihop med min gigantiska Spark-samling, så det blev inget. Utan istället så är inte det här riktigt samma sak. Det kom Slade istället då? Ja, det kom en bunt. Nej, vad är det? Det här var ju låg budget. Men Jag trodde du hade ordning på när skivorna. var det sista gången du lyssnade på Space? Det är 10 år sedan, minst. Ja, det var det jag misstänkte. Jag visste att du skulle veta vad det här var. Jag var helt bombis på det. Jag har aldrig Men hört jag det ty- där. jag ty- Jag har jag aldrig tycker- hört det, men jag tycker ändå att det slår an tonen. Jag gillar ju mycket sån här 8-bitars och Nintendo-musik. Mm. Ja, Och det här, Lite tv-spel. Ja, lite tv-spel, alltså Punch-Out och den typen av låtar som finns med där. Hade Det är du lite Amiga snarlikt. 500? Hade du Amiga? Jo, vi har pratat om det den gången. Det var jag som pratade om den här Fairy Tail-låten som Ja, är just precis det. som en Eric Carr-låt. Men kommer du ihåg Amiga? För då var du Ja, ja. också så här lite halvt kriminell och Ja, ja. tradade spel. Ja, naturligtvis. Och så fick man de här introna som Ja, ja, någon som piraterna hade hackergrupp. gjort. Ja. De var ju skitbra. Ja, de var jättekul. De var jättebra. Och så, Så hade- och så hittade jag det där programmet. Nu ska jag göra en. Fy fan vad svårt det var. Jaha. Det lät... Men Bernt, hur kunde Ja. du sätta den där? det var känslan bara. Ja, han förstod att du var där ute i rymden och förde där. Men Men vad var det för tv-program den tillhörde då? Nej, det var ett tv-program om astrologi på fransk tv. Åh, herregud. Om Det var- astrologi. Var det någon tant som sa nu är Jupiter i bra läge. Nej, jag så vet idag, inte. Ikväll får alla män en Jag har riktig ingen aning. bowler. Jag vet att de hade den som tema till det programmet. Och sen så tyckte, Astrologi? så tyckte låtskrivaren att den hade potential. Och det vart ju en hit av det alltså. absolut, det var en dunderhit i hela Europa. Vad heter Vilket låten år, Magic vilket Fly? år släppte de den då? Ja. Vilket år släppte de? April, maj 77. 77, ja okej. April. Hur kom den här låten med i din topp 5-samling? Det har inte jag riktigt fattat. Mer än att du tycker att den här är Roger bra. heller. Den tänder något hos Det, oss. det är det här... Det är melodislingor som tilltalar mig. Är det den där flummet som kommer där helt plötsligt? Ja, och Man så ska kommer det trycka så här, den. liksom lite wah-wah-gitarr i bakgrunden. Så här, tick, så här. Lite Wicked Lester-stuk faktiskt. Tvärflöjt. Men inga flöjta. Nej, jag flöjtar, men just det här Så gitarrsoundet. du menar att den kunde ha varit med i Bernts P-rullar? Nej, det vet jag fan. Vill ni höra fler hemligheter från mitt Tant liv? Astra berättar astrologi. Ja. Åh fy fan. Nej, Nej, han hade ju någon hemlighet han skulle berätta, Bernt. Ja, få höra nu. Vill du höra en hemlighet, Marco? Ja, det är bara dumheter som kommer från dig idag. I slutet på 1970-talet så var jag ihop med en tjej som sen blev, jag vet inte om jag ska säga världsberömd, men hon vart berömd i vissa kretsar. För hon hade träffat utomjordingar när hon var 5 år. Och Det där lät inte bra. Det där, Bernt. det finns 2 böcker som hon har skrivit. Jag finns med i en av dem. Jag tänker inte gå och hämta den, för där går min gräns. Men vad man då behövde för att vad ska jag säga, framhäva de här rymdresorna samtidigt som man läser hennes bok, så var plattorna, de här snabba rackarna, typ den här som du körde nu, Roger, de är som klippta och skumna för att dra ut i världsrymden. Så att jag förstår astrologitänket också. Jaha, okej. Vi kan få fråga en annan gång om min hemliga Är det- flickvän. Ja. Våra lyssnare får lära sig väldigt mycket obskyra saker idag. Ja, idag är det konstiga grejer man får lära sig. Saker man trodde att, vad fan är det de gör? Vad är det de säger? Och vad säger den här Månsson?
Har han haft flickvänner som har varit utomjordingar? Ja, det får vi ta en annan det gång. där blir en chock för många att du ser flickvänner helt plötsligt. Det där, nu förstör du ju ryktet, Bernt, Ja, jag vet. om regnbågens alla färger. Men du, det är så här, Marco, att det viktigaste, det är själen. Och Eller så säger du som taxichauffören, så man ska inte stänga några dörrar, man vet aldrig vad som händer i livet. Nej. det har jag aldrig sagt. Nej, men det var en taxichaufför som sa Ja, det. men en gång. jag är inte Man ska taxi. aldrig stänga några dörrar. Jag är inte taxichaufför. Ja. Bernt, kör din 3 nu, får vi höra. Ja, Är det jag? vad är 3? Vad är du nu, Bernt? Ja, Din då ska vi trea. se. Man har ju inte bara varit 18 år och kär i en tjej som var utomjording, eller inte. Utan livet går framåt och i år så dök det upp ett gäng, 3 stycken pojkar ifrån Värå i finska Österbotten blir det, va? Som blev tillfrågade att göra en låt för svenska Mellon. Och det är ju det här bastugänget som heter Kai. Men Kai har gjort låtar, eller som de kallade sig för, den unga komikertrion från allra första början. Och så har det varit komikerna Kai. De har på att ändra sitt namn hela tiden. Men det som de driver väldigt mycket med, det är stereotyper. Och därför så har de en låt som jag tycker är grymt bra. Och speciellt för oss som har fyllt 50. Ja. Kör den så pratar vi om den efteråt. Ska vi köra den här? Ja. Nu ska jag se att jag hittar den här. Och nu Kaj. gäller det att hålla rätt på dialekten här så att ni är med. Okej, Oj, oj, då oj. kör vi. Impen Salbo på 50 år. Han får och dansa på en klubb igår. Han narrar frun och nattar bånen. Jag ska på möte, kan ta till månen. Han smejt iväg, nog var det fest. Med flanellskjortor och läderväst. Steg ut taxin och tacka för tjusen. Ikväll ska pappa vara i kadusin. Han kom in, stå och så sig omkring. Och gick fram till en brud. Kanske Fabbo får bjud. Hon skådar på han och skrattar till. Nu får du här med head du vill. Och förresten, jag heter Daisy. Är du alls när ung och crazy? Jo. Jo, no, ja, jo, no, ja, no. Jo, no, ja, jo, no, ja, no. Jo, no, ja, jo, no, ja, no. Fabbos filis var helt otrolig. Och när låter du sådär, Bernt? När jag går ut här på nattklubbarna i Nynäshamn så låter det precis sådär. Jag har för det första tagit fram min filler shave, jag har rakat till min mustasch lite grann och sen så sätter jag på mig självklart en flanellskjorta, en läderväst och sen så har jag ju slipsen i pannan, för det ska man ha när man är 50 plus. Och så går man ut och så raggar man unga tjejer. Det är vad låten handlar om. Och den handlar väldigt mycket om att inte fastna i det här med att man är gammal och trött. För nej. Utan har du fyllt 50, då ska du ut och festa. Det är bara så. Men om när man tittar som när Kai spelar på Gröna Lund, det var ju tur att de avslutade med bastun. För hade de spelat den först hade alla gått hem efter den låten. Ja. Det som är grejen med Kai tycker jag, det är att när de blev folkparks, nu har vi inte folkparker längre, men typ folkparks kändisar, då var det precis som att det var 5-åringar i publiken och det enda de ville höra det var bara bada bastu. Så att resten av de grejer som de har gjort under så här många år kom ju inte fram. Nej, men det kommer komma en baksmälla för dem också. De kommer bli ett klassiskt one-hit wonder tyvärr. Ja. Men det här kändes ju som, det lät ju som ett fint budskap. Jag hann inte uppfatta det för vi hann inte så långt in i texten. Nej. Men annars känns det som en bastard mellan E-Type och Markoolio hela låten. Men jag fick den känslan också. Ja, men det är lite åt det. Ja. Men de gör ju mycket, det är som Gabriel så där Kai kom. Han hade dem som favorit redan när han fick höra min yngsta son. Ja, men de kommer vinna alltihop. Och jag sa, vilka fan är det? Då började han skicka mig YouTube-videos som de hade gjort. Och då förstod jag, det är en humorgrupp. Och de har väldigt mycket roliga skämt och sånt här. Och gör så att det är mycket mer än bara det här bada bastu. Bada bastu är det senaste och
Ja, det var väl en plojgrej som kanske gick hem för lite för långt. Kanske, jag vet inte. Och sen att de driver med stereotyper, de driver med de dialekter som de har. Och det finns en som heter Karar i Arbeit. Och jag tycker det är så härligt just den här dialekten, den här svenska dialekten som de har på finska. Finlandssvenska. Ja. Finlandssvenska. Ja. Och Ja, men speciellt, den är ju som norska, den låter ju alltid så här glad. ja. Det går aldrig att höra. De kan inte låta arga. Nej. Det blir så här, är du arg? Jaha, okej, det hade jag ingen aning om. Så att det är lite... Men ska vi hoppa vidare här nu? Så nu vill jag höra Daniels riktigt... Nu är det en klassiker. Ja, nu helt kommer en plötsligt, klassiker så. som jag tror alla har hört. Men för mig var den här ny tills jag hörde Motor City Live. Om du hittar den finns live-versionen. Ja. För den är ju grym av den här låten. Och det är en artist som har varit förband till Kiss fler än en gång. Ja. Både när de kom på reunion och i originaluppsättningen. Och ibland när du hör något första gången blir det galet. Jag såg en MMA-gal. Jag var ganska inne på MMA mitten på 2000-talet, 2005-2006. Och så var det en som gick in till den här låten. Och jag liksom, vad är det här för riff? Jag hade inte hört det. Vad är det här för riff? Så jag slutade se på MMA-galan och jag gick in på Spotify eller vad jag nu hade och försökte hitta det här. Och sen dess jag älskar den här låten. Och på den här livekonserten som han kör då, som jag tycker är bästa versionen, då börjar han med att säga att this is the number one guitar lick in the world. Och jag är nästan mån om att hålla med. Det är jätteroligt att spela också. Det var ganska enkelt att spela. Men det här är ju alltså Stranglehold med Ted Nugget, som mina barn kallar honom. Ted Nugget. Hånfullt. Han var ju förband till Kiss redan 76. Ja. Nu lyssnar vi här. Ja, det är en klassiker. Ja, men det är ju en klassiker. Men problemet i Ted Nuggets sånger, det är ju ofta att han älskar ju sina gitarrsolon. De blir lite väl extensiva ibland. Så den version jag brukar lyssna på är alltså Motor City Live. Det är en liveversion de gjorde, jag tror att det kan vara tidigt 2000-tal. Sen brukar jag klippa bort en del av hans gitarrsolon för att korta ner den. Då blir den som allra bäst, men det går inte att förringa kvaliteten. Ja, det här var albumversionen. Ja, nej, den är ju lite tunn. Den är ju så gammal, så den låter lite tunn. Men jag vill bara säga att det är ju inte Ted Nugent som sjunger här, utan han har ju en jättebra sångare som heter Derek St. Holmes som är på sång här. Och det är ju han som ska sjunga den här låten. Ibland live så han sjunger själv Ted Nugent, men du ska ha Derek St. Holmes. Så gå in och så ser ni Motor City Live. Det är från Detroit, ni vet Motor City. Med Derek St. Holmes på sång. Och det här är liksom så jävligt bra så att jag tror att ska jag välja ett riff i världen så ska jag nog välja det här. För att inget som har knockat mig så hårt första gången jag hörde det. Nu hörde inte jag den här versionen, utan det var en tyngre version jag hörde. Den är lite tunn den här, men lite modernare version. Ja, ni ska höra Motor City Live. Den är asgrym. Men har du sett honom live då? Nej, jag har aldrig sett Ted. Jag har sett honom live. I Sverige? Ja, på Sweden Rock. Okej. För det var det jag tänkte fråga. Har han varit här någon gång? Bra. Ja, Sweden Rock var otroligt bra.
liveset och han kör otroligt duktig på gitarren. Sen har han är ju väldigt amerikansk. Nej. Så att det är amerikanska flaggor, men han tar ju fram sin indianplym den här, och pratar om ursprungsbefolkningen. Det gör han och säger det. Så att det var en otroligt bra konsert. Jag har många bra bilder från den konserten. Han sköt inte ner någon stackars kråka där med en pilbåge eller någonting. Nej, men han pratade om grillning, kommer jag ihåg. Och Men att han tyckte det var fint väder och sånt där. Det här måste vara en 70-talslåt. Det här är en gammal låt. Ja. Det här är en riktigt gammal låt. Så det är någonstans där. Den gör sig riktigt bra live. Det är lite grann som om man tänker en del låtar på Kiss Alive 3 som aldrig har låtit så bra som till exempel I Was Made For Loving You låter ju grym på Live 3. Det här live-versionen av den här är så fantastisk så att gå in och lyssna på den. Du blir nu tänkte jag chocka med en historia som Bernt har chockat med historier här hela tiden. Ja, jag har också en chockhistoria. Nu är det en liten chock när det gäller Ted Nugent när han var i Sverige på Sweden Rock där. Det är det att vi träffade på en kvinna som följde honom. Ända från USA. Oj. Med indianpåbrå och alltihopa. Och hon gick med en tamburin. Och så satt jag och Göran i gräset där och satt och lyssnade på konserten. Så kommer hon helt plötsligt så slår hon tamburinen på huvudet och säger att hon har put the love spell on oss. Och vi bara sa, shit, okej, vad är det här för någonting? Ja, och så vi pratar och tyckte hon att de här jävla nissen, de verkar inte reagera överhuvudtaget. Så helt plötsligt så har jag bara ett par jättestora varma kroppsdelar på huvudet. Satt på det? Eller var det bokhyllan som hamnade på huvudet? Och jag bara så, vad är det? Och de var enorma och jag bara så, oj. Och Göran, han är en liten blyg stackare. Ja. Och så säger han så, hon säger, kan inte följa med till tältet? Nej, det är bra. Och så säger jag, måste vi följa med? Det är frivilligt, Göran. Vill du följa med så får du följa med. Och så kom det väl någon från publiken där som ropade, jag kan följa med. Så gick de iväg och så fick jag höra utav Pelle, som också var min barndomsvän som var med på den där. Han sa, sötte ni på hon med jättebrön och den där jävla tamburinen som gick och tryckte och gjorde love spells. Jaha, var hon på den sidan också? Ja, hon gick ju runt hela jävla publiken. Så att det var väldigt speciellt och sånt där. Sen träffade vi väl på henne dagen efter. Då var hon lite trött och lite sliten. Så att antingen hade hon fått i sig lite för mycket dricka när hon gjorde de här love spells. Och hoppas hon inte gjorde något dumt i alla fall. Ja, så att men det jag kom fram till att tuttar kan väga väldigt mycket. Så att jag hoppas, tänk på det innan ni gör en operation. För det väger väldigt mycket, förstör ryggen. Men jag har ingen minne av den här låten, att jag hörde den på 70-talet faktiskt. Jag har hört den här, ska vi säga, om den kom, jag tror jag hörde den i samma veva 80, 81, 82 någon gång där. Ja, vad Så säger jag började Bernt? gå på skivbörsarna. Och det var då de rekommenderade, det här är riktiga grejer, skit i Kiss. Ja, men Bernt. Det var så de sa oftast. Ted Nugent var ju... Han kom ju mer och mer tack vare Kiss i Sverige. Därför att folk ville lyssna på gitarrgurus typ på honom. Jag tror till och med att jag äger ett album. Visste jag idag vad jag inte visste då, så hade jag inte ägt det, men det är en annan historia. Ja, jag har ett like. Ja, men man får inte blanda ihop hur de är som personer med musiken, tycker jag. De kan inte lyssna på Michael Jackson eller någonting. Det är det som är. Bra musik, Bernt, är bra musik. Det är, så, live är han fruktansvärt bra på liveskiva som de sa. Det som var själva grejen med honom var att upptäcka ytterligare gitarrer. Det var ju Van Halen, det var Kiss och så var det Ted Nugent. Det var ju... Han tillhör ju de här legenderna på den tiden. Som... Sen var det han som var albino, vad hette han? Som också var stor. Edgar Winter. Ja, just det. Han var ju också, det kommer jag ihåg, skivbörska. Det här ska du lyssna på. Kiss, Ace är ingenting. Det här är riktiga. Eller var det Johnny Winter han hette? Johnny Winter hette han. Så att jag har ju hört på dem där och köpt de där skivorna. Och det var väl tack vare det. Så det måste vara det var tack vare det jag hamnade i det här jävla gitarr.
Ja, just det. Träsket. Jag lyssnade på såna här gitarrgubbar. 80-talet. Steve Vai. Och Tony McAlpine, va? Ja, just. Och fy fan. och idag har jag jättesvårt för det där. Yngve tillhör väl mina favoriter fortfarande. Steve Vai. Fortfarande en favorit. Och jag har ju de här klassikerna som Eddie Van Halen. Han är ju otroligt duktig. Var det Steve Vai som körde den här i, vad fan heter den filmen med Karate Kid? Alltså sålde själen till... Crossroads. Ja, precis. Ja. Gitarrduellen. Ja. Jag klarar inte av. Den där lilla fjanten spelade bättre. Ja. Fy fasgotta. Ja, nu går vi till Daniel. Nej. Det är du som ska dra boll nu. Just det, det var ju han som hade just det. Fan. Ja, det var det. Nu kommer vi till en låt som det här är nummer 3 och jag har mina 1 och 2 är jätteklara. Så det gick inte att rubba. Men 3:e platsen var jättesvår. Det får förbi den här Live and Let Die med Paul McCartney. Men jag har aldrig varit någon stort Beatles-fan. Jag gillar den låten, men den är lite fjantig också. De här, vad heter med Guns N' Roses. Nej, den är inte bättre med Guns N' Roses. Nej, jag tycker han är... har du hört han idag? Ja, på den tiden var han ju bra, men nej. Så att... Det finns en låt till, du som nu dissar Live and Let Die. Och kan jag få säga vilka låtar jag tyckte här nu? Absolut. Ja, så tyst nu Bernt. Ja. Så att, och sen var det A View to Kill. Den gillar jag, men jag tycker filmen är så jävla dålig. Och han är ingen bra skurk, han som är skurk där. Den elaka boven där. Men är det med Grace Jones och det där? Grace Jones är hon ser livsfarlig ut där. Men det är inte Christopher Walker som är... Han gör en blek roll, jag håller med. Ja, han är inte bra som skurk. Men han och Roger Moore har varit otroligt bra vänner tack vare den där filmen. Och den låten är bra. För jag gillar Duran som jag brukar säga. De är bra, de gör mycket bra låtar. Och det var ju mer poprocksband innan det vart för mycket stora hittar med de här Rio och det började klinga till i kassa. Jaha, det är så vi ska låta. Så då tog de den vägen istället. Men då är det nämligen så att jag gillade ett annat band på 80-talet som hette Aha. Norska. De gjorde en väldigt bra debutskiva som jag tycker är väldigt bra. Och en av mina favoritlåtar på den skivan är den här Hunting High and Low. Och sen har den här Sun Always Shines on TV. Ja. Otroligt bra. Den är väldigt hård faktiskt för att vara en sån låt. Väldigt hård. Så att den här vanligaste som alla hör, den är lite tråkig. Jag gillar den. Ja, den har man hört för mycket, men det är ingen dålig låt, det kan jag inte säga. Men när de gjorde den här låten och Timothy Dalton fick göra den passade så himla bra till han. Ska vi lyssna lite här? Det var min 3. Så det var en bra låt, så att jag ska inte ta de andra ännu, för nu återgår vi till Roger igen. Yes. Ja, nu blir det spännande. Nu hamnar vi på 1978. Oj, vilken gubbe du ska dra fram. Och det här var ju egentligen den första som vi vet om, tror jag. Milli Vanilli-versionen. Alltså den som framträdde var inte den som sjöng. Vi pratar om en producent som heter Frank Farian, som är mest känd för att ligga bakom Boney M, som inte heller sjöng sina låtar från början. Ja, men inte Boney M. Nej, jag vet. Men Milli Vanilli och Boney M har Frank Farian som sin pappa. Men den här låten, alltså grejen är, jag lyssnar på den här i princip konstant sedan 78. Och gillar du hans brytning så mycket? Ja. Vad är det du gillar? Han hade en stor hit innan den här. En jättestor hit. Den var asstor. Krutiga byxor ska man ha. Och Leila K har gjort en version av den här också. Men grejen är, jag ska berätta bakgrunden till det här. Förlåt, vänta. Här pratar vi inte Milli Vanilli, eller hur? Nej, men det är typ samma sak. Jag vet vad du pratar om. Och nej, han sjöng inte heller sina egna låtar. Jag vet.
Och Tänk jag- vad Bernt kan så här konstiga grejer. Och jag har träffat han som inte sjöng. För Det han har jag var också. Jag kommer till det. För det var Skivgrossisten. Ska vi lyssna på låten så att Daniel får hänga med här? Daniel sitter bara, jaha, här pratar de om gubbar och grejer här. Det kan lika bra vara en gumma Det som här, du det spelar här är vi bra här. grejer. Ja, det här är skitbra grejer. Fais pas le con, passe-moi tes vibrations. Moi j'ai pas vu passer l'avion. C'était comme un tout gros champignon. Rempli tout plein de boutons. Tout petit, la planète. Daniel går inte. Du har ingen aning när du hör den där Ja, rösten det har nästa jag gång. hört. Hans första hit hette Saplan på moi. Ja, det har man ju hört. Ja, det Ja, man. Jag trodde Precis. du trodde du skulle känna igen rösten där. Ja, men Den ni är ju sa, väldigt att speciell. det var inte han som sjöng. Det var ju ingen som sjöng på den här låten. Det Jo. var en som pratade lite grann. Ja, ja. Ja. Men nu ska jag dra ner brallorna. Aha. Där vet nog ingen, ja, väldigt Din få fru vet om kanske. det här. Stod du 78 efter mig i kön? Ja, i 78 så gick jag väldigt mycket på Big Brothers knattedisco. Och där var det Cyril hette han. Sydney. Sydney och Sydney. Jamie. Ja. Ja. Och vi kom så jävla nära honom, jag och en polare, så vi fick sköta musiken och ljuset på de här knattediskorna på söndagar mellan 1 och 5. Och då fick jag den här som en promo maxi. Coolt. Ja, och sen har ju den hängt med. Sen hade jag en barndomskamrat som då, hans morsa, jag vet inte om hon dejtade den här killen i Plastic Bertrand eller om det var en kompis bara. Så jag träffade ju honom i Tallkrogen alltså 4-5 gånger. What the fuck? Jaha, så Plastic Bertrand har varit i Tallkrogen. Okej. Ja, Jag ser. det här slår mitt. Det gör det. Så, Jag ger mig på en gång. Okej. men Men hur kommer det sig att du gillar den här då? det är de här slingorna. Det kommer det där dum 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 dum. Alltså det där, jag går igång på det där direkt. Det var ju som du sa, Michael, den är ju väldigt lik den där förra låten. Ja. som spelade. Ja, Ja, så att den är ju väldigt påminner ju om varandra. Men, Sen kommer bara den här lite nasala sången mitt i det hela. Då. Så men det var det väl enda skillnaden där egentligen. för våra tittare så kan jag rekommendera, det finns flera dokumentärer om Plastic Bertrand, ja. eftersom han sjöng ingenting utan det var producenten som sjöng Ja. låtarna. Och, Så han sjöng ingenting Nej. överhuvudtaget. Han var Men bara Han var en med. sån här bluff bara. Ja, så när han stod på scen så var det ju liksom playback och sen... Oj, oj, oj. Så han stod där bara och studsade Ja, Milli precis som de Vanilli. här andra. Milli Milli Vanilli. Vanillarna gjorde det. Åh, herregud. men han var ju så jävla envis den här Plastic Bertrand-killen. Så han Hänvisade han att det var han som sjöng hela tiden? och det finns dokumentärer som är helt underbara att kolla på, för det är så mycket ljug i dem. Men Men han inte kan ge sig fast det Nej, finns bevis nej. som säger tvärt.
Och sen då för säkerhets skull då, så intervjuar man producenten. För han är ganska less på personen Plastic Bertrand, eftersom han säger att så här ligger det till. Och oavsett vad han säger, det här är min röst, det är jag som är producenten, jag har sjungit in låtarna, men jag behövde någon som hade en annan utstrålning än jag själv. Det var ju spännande. Okej, Men det, ska vi gå vidare? Det är lite kul att Bernt går igång på mina låtar i alla fall. Ja, men han har ju de här böjelserna, så det vet du ju. Alltså, jag kan ju bara säga att jag har en av Plastic Bertrands plattor signerade till mig från skivgrossisten, och jag bad honom att skriva något racy på franska. Så han skrev ett ord som jag fortfarande inte har kunnat översätta. Som ordet är sympa. S-Y-M-P-A. Jag har ingen aning om vad det betyder. Ja, det är något farligt, Bernt. Jag ska akta det för. Det låter inte bra. Men ska du ta din nu då? Din fjärde? Ja, Bernt. Nu är han på nära gränsen till farlig mark här, Bernt. Ja, det är ju min tvåa vi snackar om i så fall. Ja, det är din tvåa. Ja, så här är det. Jag har blivit anklagad för att töja på regler, fuska och inte allt som folk har anklagat mig för. Okej, tänkte jag. Och det värsta är att du gör ju precis som Plastic Bertrand. Du förnekar alltihop. Absolut. Det finns inga som helst bevis för någonting. Så att, och eftersom vi inte får köra Kiss så gör vi det ändå. Så att här är en speciell version av den här låten med en farbror som heter John Five. Nu kom det lite fel där. That's a Parasite. Nej, det var inte Parasite. Nej. Jag trodde också att det var Parasite. Nej, det var inte Parasite. Så att här har vi alltså John Five som framför det här lilla stycket. Jag berättar mer efter. Okej. She always be there trying to grab a hold. She thought she knew me, but she didn't know that I was sad and wanted her to go home. Parasite lady, parasite eyes, parasite lady, no need to cry. Det här Ja, är det är ju en klassiker, fina grejer. Det finns saker jag stör mig på. Jag vet inte om Ace gör det där så bra när han sjunger. Det här är alltså John Five och det är Ace Frehley. Ace Frehley sjöng inte Parasite med Kiss. Nej. Men här sjunger han den. Och jag tycker att det här är en av de skönaste låtarna som finns på Hotter than Hell-plattan, som är min första Kiss-skiva. Men den här versionen är så rå och den är så tuff. Och tänk om man hade haft den 75, 74. Nej, jag föredrar Gene. Ja. Gene på sång. Men riff, det var ju jävligt tungt alltså, själva riffet. Ja, det låter tungt. Ja. Det låter tungt tycker jag, så att det är bra. Ja, och den här går hela tiden tack vare DJX. Så när han plockar fram 2010-tals låtlistan, då åker den här fram, för den är från 2016. Så att det här är tuffa grejer här. Så nu vill jag inte höra att någon säger att jag tummar på regler eller på något sätt försöker... Nej, John Five var ju med här, så att det var ju inte Inga Kiss. regler, så det... Nej, no rules. Men jag tycker fortfarande... musiken låter bra, men det är han... Nej. Ja, men jag tycker det är rätt intressant att Ace valde att spela in de här låtarna, för att vad som har framkommit i alla biografier och sånt där var ju att han hade nog kunnat tänkt sig att sjunga sina sånger, men han vågade inte riktigt. Han var lite för blyg och trodde inte så mycket på sig förrän han låg på golvet där och sjöng Chuck Me enligt myten. Så att det finns en historisk poäng med att ha Parasite med Ace Frehley på sång, tycker jag.
Och samma sak borde gälla alla hans gamla låtar. Jag skulle gärna se att han är ju på gång med Origins 3 nu, så får vi se. Gärna att plocka in en gammal Kiss-låt där han lägger sång. Kul. Ja, vi får väl se. Men ska vi ta din tvåa? Och då har jag ett band, ett så kallat superband, eller vad säger vi? Supergroup brukar man kalla det. Toto. Ja, det kan man ju tänka sig. Men alltså det här att de tar artister som har varit kända från andra band och försöker sätta ihop det. Det brukar inte bli så bra alla gånger. Det finns väl några Traveling Wilburys och några sådana band som har lyckats, men ofta går det ganska snett. Men här var det mitt i prick, i alla fall för en skiva. Och det var ju så att några killar från Guns N' Roses försökte sätta ihop ett band. Det var trummisen, det var Slash och det var basisten som försökte sätta ihop ett band. Och de skrev och övade i år och försökte leta sångare, men de hittade ingen som funkar tills They Struck Gold. Och så fick de tag i Stone Temple Pilots gamla sångare Scott Weiland. Och då föll alla bitar på plats. Och det här var första gången på 10 år som jag hörde liksom en klassisk hårdrocksskiva som liksom sög tag i mig direkt när jag hörde den. Och den låten jag hörde var en låt som heter Slither med ett band som hette Velvet Revolver. Och den här skivan kom 2004. Vi kan väl höra lite på den låten. Gick inte den där väldigt varm på tv och sånt? Alltså de hade ju ett väldigt genomtänkt tänk kring släppet av den här skivan. De försökte passa in allting för att det skulle bli en succé. De gjorde liksom dokumentärer innan på MTV. De försökte pricka in rätt datum och släppa den. De hade ju en stor apparat bakom sig för att lyckas. Och det blev en enorm succé. Jag tror de sålde 4 miljoner skivor. Vilket var jättemycket i mitten på 2000-talet. Och men det här fick mig att upptäcka egentligen först Velvet Revolver. Och sen började jag titta lite grann på Stone Temple Pilots som han sjöng i ursprungligen då, den här Scott. För att han är ju stjärnan i bandet. Och alltså en av de bästa frontmännen jag någonsin liksom har sett. Alltså slå på någon konsert på YouTube från cirka 2000. Den här kom ju 2004. Men han var egentligen som bäst kring 2000, 2001, 99. Helt besatt på scen. Fruktansvärd energi. Och den här låten tyckte jag var så speciell, för det var första gången Slash fick till ett riff som kändes så bra som det de gjorde på Use Your Illusion 91. Det dröjde alltså 13 år innan han fick till det igen. Och här släppte det fullständigt. De hade ju fler. Fall to Pieces var en annan jättebra låt på den här skivan. Och vilka år kom det här? 2004 kom det här. Ja. Vet du vad jag tänkte på det första jag tänkte på när jag hörde det här? Nej. Carnivals of Soul-skivan. Bra där. Ja, den var ju nästan 10 år innan den här. Men, ja, det finns väl likheter, men här är det mer, man har producerat färdigt skivan. Ja, men det var det första jag tänkte på var Carnivals of Soul-skivan. Soundet påminner väl då, men här är det ju en färdig produkt. Ja. Och det var ju aldrig Carnival of Souls, var ju aldrig en färdig produkt. Men typen av musik. Ja, typen. Ja, men grym hårdrock. Men lite gladare var det. Det är inte som Paul Stanley, jag mår inte bra och allt det här. Men räknade de in på svenska där?
Nej, det var jag som räknade in. Ja, det var det. Var det du som gjorde det? Jag satt och tänkte så här, räknar de in på svenska i låten för Ja, fan? vad roligt. Nej, det var jag som varit lite... Så jag vart så här, Jag drogs med sa där du 1, 2, 3, 4? Jag drömde att jag spelade trummor i det där bandet. Det var roligt. Jaha. Nej, men Jaha, okej. superbra låt och så bra att de fick till den, de här egentligen halvföredettingarna. Men de gick ju in, de åt bara äggvitor och kyckling i månader innan som ska vara fitta och se coola ut på scen. Och kolla in den där... Var inte det här mitt i den här Guns N' Roses-röran också, att det hade blivit rörigt i Guns N' Roses? De var ju döda sedan länge. Alltså. Ja. Det här är 2004, 92, 93 där någonstans, 94. Där försvann ju Slash och de här bandet. Men det här kändes som ett äkta band, och gå in och se någon livekonsert med Velvet Revolver och kolla in den här sången, och så sen har ju då... De turnerade mycket, Ja, de körde stenhårt några år. Men det imploderade ju till slut. Scott Weiland började ju knarka igen och det gick ut för, så att det höll inte så länge. Andra skivan är betydligt sämre, och sen letade de ny sångare i många år, Sebastian Bach och pröva och några andra, men de fick aldrig till det, och sen vart det inget mer. Ja, vad tråkigt. Ja, vad synd. Och sånt där. Vad tyckte Bernt då? Ja, alltså, jag sitter och tänker... jag tänker på ett annat sätt här. Och jag måste få ställa frågan. Den här låten, är det någonting så att säga som går på svarven, tänkte jag säga, på skivspelaren eller strömmande igen och igen och igen? Eller hur är det med den här låten? Hur ofta så att säga får den komma in i ditt allra innersta? Den här lyssnar jag ganska ofta på, och faktum är ju faktiskt att till och med Guns N' Roses på den här återföreningståget de är ute på, de lyfter ju inte in så många låtar, men det här är en av låtarna de brukar lyfta in i setlisten för att de förstår hur himla bra den är, och två stycken som spelar bandet nu, de var ju med på den här låten, så de lyfter in den och spelar den med Axl Rose på sång, och Axl Rose är ju jätteduktig på att sjunga andra låtar. Han var ju i AC/DC där en turné också och klarade sig undan med heden i behåll. För jag har ingen minne av att jag har hört den här plattan, men det beror nog på att det var mycket musik. Det måste du väl ha hört? Nej, alltså det är mycket musik från den här tiden som jag har känt att... Om jag säger så här, Bernt, du gillar ju statistik och sånt där. På internet, på Spotify så har den snart 150 miljoner lyssningar. Så att rätt populär är den i alla fall. Ja, men de var jättestora, för det var ju superkändisar i bandet. Ja, det var ett bra band och bra liveband. Ja, för att det var ju mycket frågetecken först, och sen när det kom fram att det var ett bra band, där de kunde spela, det var inte bara namnen som var stora. De var ju så noga med att söka sångare, så det finns dokumentärer på YouTube man kan kolla i 3 delar. De prövar, ingen funkar, och sen släntrar han in en dag, den här Scott från Stone Temple Pilots. Jag slutar i Stone Temple Pilots, ska jag pröva sjunga lite? Ja, men du kan väl pröva lägga en text på den här låten då. Ja, så kommer han ju tillbaka en dag och säger, ja, men nu har jag gjort en text. Han verkar vara duktig på att skriva texter trots att han var fullblodsnarkoman. Och så gick han upp och så bara knockade han liksom bollen ut ur... det var kanske så han hade sin kreativa ådra. Ja, kan vara så. Det brukar vara. Ska vi gå till filmens värld nu igen? Ja. Och skurkar och grejer här nu då. Och nu kommer det in en dam i högklackat. Det är väl i alla Bondfilmer. Och en peruk, alltså sångerskan. Hon har stor peruk, högklackat, älskar korta kjolar. Och står gärna och viftar och är en otrolig röst, tycker jag. Det är en otrolig kvinna på många sätt. När man Shirley Bassey. Det är inte Tina Turner. Det är Tina Turner. Ja. Självklart GoldenEye. Jag trodde det var Shirley Bassey du pratade om. Nej, Tina Turner. Jag pratar ju om högklackat och korta kjolar. Men det är väl Shirley Bassey också? Nej, men inte som Tina Turner. Hon är känd för de där korta kjolarna. Så nu kör vi låten som jag tänker. Så ska jag prata lite om den sen varför.
reflections on the water, more than darkness in the depths. See him surface in every shadow. On the wind I feel his breath. Golden eye, I found his weakness. Golden eye, he'll do what I please. Golden eye, no time for sweetness, but a bitter kiss will bring him to his knees. You'll never know how I watched you from the shadows as a child. You'll never know how it feels to be the one who's left behind. You'll never know the days, the nights, the tears I've cried. But now my time has come, and time is not on your side. Det där är ju för mig en väldigt bra låt, och du har ju fortfarande det som jag älskar, att du hör att det är James Bond. Ja. Du hör på sättet, du har de här grejerna, och hon har gjort 2 filmlåtar som jag känner till som är väldigt bra. Det är ju den här Mad Max-filmen just som hon det, ja. gjorde till också. Thunderdome. Ja, fruktansvärt bra. Och där finns det en bra cover faktiskt som de här At the Movies gjorde, där de bjöd in, vad heter han? Pretty Maiden-sångaren. Jaha. Mm. Dansken där, otroligt bra. Han har otroligt skön röst tycker jag han också. Men Tina Turner då, hon är för mig, det är en så här härlig röst att lyssna på. Otrolig artist på många sätt. Nu finns hon inte kvar, men de som har haft chansen att uppleva henne ska vara glada att de fick göra det. Och vill man uppleva henne live, titta på YouTube. Det finns hur mycket härliga videos som helst med henne när hon sjunger, för att hon gav allt i järnet, och hon hade ju det väldigt tufft i början av sitt liv med sitt förhållande med... Det finns ju den där filmen man kan tipsa om. Ja, Ike Turner, vilken man. Ja, Så att det är det värsta sortens man som älskar att trycka ner någon annan och vill inte se andra storheter och sånt här och tycka synd om sig själv. Så att, otrolig film. Och det, tack för att hon lämnade den och träffade sen, om det var skivbolagsdirektören eller producent. Ingen som tog aning. Jag vet för det var hängde där ihop hon... med han länge tror jag. Ja, de hängde ihop länge, och det var ju där hon byggde upp sin otroliga karriär med de här Private Dancer-skivan. Och, oj, så mycket fina grejer som har gjort. Men Golden Eye här, den är otroligt bra, för den är så bondig. Det är bara Bond, det luktar Bond, låter Bond, andas Bond, så mycket det är. Och det var ju en svensk med i den här filmen, kommer ni ihåg det? Nu ska vi se här, vad kan det vara? 96? Den kom 96, kommer jag ihåg. Isabella Scorupco. Ja, just det. Hon var ju Jag Bondbrud, herregud. Jag tänkte, Min kusin gick i samma klass som hon. Lyckoham. Ja, ja men hon ska vara otroligt trevlig. Ja. Jag har pratat en gång med henne. Hur är hon som person? Ingen diva överhuvudtaget. Otroligt trevlig alltid. Och sånt här. Så att det, men den filmen, den fick ju lite skit. Ja, men jag tycker den är bra ändå. Den gick ju hem ganska bra. Ja. Och sen har ni en av de sjukaste kvinnliga skurkar som finns. Det är hon som nyper ihjäl dem med benen. Ja, hon tänder. sådana topp. Hon blir upphetsad. Ja, så det är för mig så här, jag kan få, om man hamnar i en sån situation, blir jag så här, är det en sån kvinna? Hjälp! Är det här sist jag gör? Nederländsk skådespelerska, jag tror det är Famke Jansen som hon heter. Ja, så var hon nederländsk? Jaha, otroligt bra. Men för att säga, Johan Wallin, håller han på Djurgården, var det så? Ja, för att Isabella Scorupco var ju gift med en Djurgårdsspelare. Ja. Marius Berkowski hette han, kommer jag ihåg. Ja, det hade han vetat på en gång. Då skulle han ha sagt att hon är bra. Ja, hon är bra. Nej, så att det var min andra plats. Ja. Nu finns det bara en etta för mig kvar, och det är etta för er också. Ja, nu är det sista. Rogers etta. Ja, nu kommer jag byta genre helt och hållet. Nej, inte så. Nej, men den här personen i mina ögon är ett musikaliskt geni.
Han hette en gång i tiden Stomi-Bertil. Hade han ont i magen igen? Nej, han var gitarrist i ett band som Håkan Florå hade. Som hette Jaha. Onkel Konkel. Var han gitarrist i det? Ja, Jaha. Nu vaknar Bernt till liv igen. Ja, vem pratar jag om visste då? Jag visste nämligen inte på den tiden vad Konkelberg var för någonting. Nu vet jag. Daniel, jag tappar helt här. Nej, han vet. Ja, men han kommer veta vem det är. Det här. Det var ingen aning om vad vi pratar om, Daniel. Ska vi spela låten så Ja. han får höra då? Vi sätter på låten här nu. Nu ska jag se, vad ska jag hitta den här också? Det är så himla Jag tror många att låtar. du får spola in 2 minuter. Eller Nej, introt är ju så bra. Okej, kör det då. Ja. Pieces of what could have been. Pieces of a shattered dream. Don't take your dark memories like seeds and plant them far from here. So then, feed them through shine and rain. Your love will be born The dawn of prosperity, a faded scar, an ended calamity, a slaughtered song. We all need something to believe in until it's over. Anything, anyone, anytime, but it's not over yet. This is what dreams are made of. This is what they're afraid of. A life with no reason. When they finally reach you, you will have seen through the darkest the season. Your love bright as the starlight. Oh child, still we can see. Like a moon over the peace field. Oh child, stay close to me. Det här för någonting, Daniel? Ingen aning. Du vet inte vilka Nej, det jag har är? aldrig hört Du- den här. Men det är jag måste Ghost. säga att det är ju grym sång. Ja. Häftigt intro och lite så här power metal feeling. Liksom Hammerfall mixat med någonting annat. Det låter 80-tal. bra. Det låter är jättebra. ett band från Linköping. Ghost. Ghost. Jaha. Okej. Ja, men Fanns de Fast den här då? skivan är väl lite... Många hyllar den här skivan. Ja, den är jättebra, den här skivan. Får jag När fråga? sa du Så? den kom den här? Ja. Nu! I I januari. Jag har den här nyaste. Ja, Det är nyaste. Jag tyckte Peacefield du- heter låten. Jag tyckte att du sa att det var 80-tal. Därför satt jag och tänkte, Det låter 80-tal. Ja, det låter 80-tal och musiken. verkligen. Och Ghost egentligen, som jag förstår, är ju det 2 band. De har ju ett band som spelar in musiken och ett band som turnerar. För de som är på Ghost är ett koncept som Tobias Forge äger. Ja, men de som spelar på skivorna är ju inte samma som är på turnéerna. Nej, för att han använder nu för tiden väldigt mycket kända svenska musiker. Ja, han har De ju tar de bästa som finns. Fredrik Åkesson från Opet är ju den som spelar gitarr här. Han har ju även Salem Al Fakir med på som Ja. låtskrivare. Ja. Och Roger Pontares son, Vincent Ja. Pontare. Vem är hon gift med, Marco? Vem är han Jag har gift med? ingen... Agnes. Det häftiga Agnes. Ja, hon är duktig jävla pipare där, Agnes. Men det är ju där kontroversen kommer också. Är det rätt väg att gå? Tydligen om man... Ja, Det går ju ganska bra.
Det går... Jo, men för mig blir det här... Ett band söker sin väg, man söker till USA. Ja. Och där är man gigantiska. Han har ju hela tiden siktat på USA. Ja. Det här var det väldigt tydligt. Och jag tycker... Jag vet inte om det var Bernt jag pratade med eller om det var Jonny jag pratade. Jag brukar ha så här djupa samtal både med Bernt och Jonny Fredriksson då. Och jag tycker att Ghost karriär är väldigt nära Kiss karriär i olika skeden. Det mörka, det glättande och nu tycker jag att han har hamnat i Dynasty-äran. Det är pampig show med ljus och alltihopa. Mer poppigt, svängigt, snällt. Jag saknar det mörka, elaka. Jag gillar inte det där mörka. Det är bara Year Zero som jag gillar. Jo, men Year Zero, det är ju en klassiker. Belzebub. Bara att höra de där orden får mig igång på en gång. Belzebub och så. Nej, men är det inte lite grann som Kiss att han är duktig på att följa trender eller byta spår i alla fall? Köra olika... Han är så pass duktig att han kan göra olika typer av musik och det blir ändå riktigt bra. Och sen så småningom så kan han få fans från olika ställen som gillar olika delar av karriären. Lite grann som Kiss, va? Han gjorde ju redan trampet med den här skivan Dans Macabra. Ja, Dans Macabra, ja. Det där gjorde han ju det här att han vart lite poppigare och så kom det en karaktär. Han har ju varit påve. Och så kommer det någon jävla... Gigolo. Flamboysk och jävel som står och studsar och strutsar. Konstig jävla italienare. Nu ser han ju riktigt elak ut. Ja, nu ser han elak ut på det sättet. Men musiken är ju inte elak. Nej. Men han har ju ofta pratat om att hans influenser är Kiss, har han ju nämnt. Och även då ABBA. Ja, så att han är ju stort Kiss-fan. Ja, det finns i en låt som jag hör jättemycket ABBA-referenser, fast jag hörde ju inte det Bernt när jag skickade. Hörde ABBA? Nej, det hör jag inte. Nej, det gör jag fortfarande inte. Tobias skulle vara rätt intressant om med i podden. Ja, han skulle vara intressant, för det finns mycket man kan prata med honom. Framförallt det här visuell... Tobias Forge, du hör det här. Vet du vad? Kom och snacka med oss. Vi vill prata med dig. Ja, för det som jag tycker är intressant är det visuella, för han ser ju, för honom har det visuella varit väldigt viktigt. Och musiken är också viktig för honom. De två ska gå ihop och han var ju en rättegång och det vart ju inget positivt från de här som skulle stämma. Nej, det gick dåligt för de andra. Ja, det gick lite snett det där. Och det har ju knoppat av andra band. Du har ju den här Magna Carta-kartell. Ja, precis. Och där är det ju en utav gitarristerna som spelade med honom. Omega. Och som är helt annorlunda musik. Väldigt så här sagolik hårdrock som svävar hit och dit och sånt där. Otroligt intressant. Jag har sett också dem live tack vare att jag lärde känna människor. För första gången jag har sett Ghost, jag såg inte Ghost i Sverige. Jag fick erbjud att följa med och se dem på, vad heter den här trevliga runda arenan? Royal Albert Hall, va? Royal Albert Hall, och det var en av de mäktigaste upplevelser jag sett. Och komma in i den där arenan och bli hänvisad till plats utav en man som står med vita handskar. Där ska ni sitta. Åh fan, där ska vi sitta. Och hela det här konceptet och en publik som var igång från första låten till sista. Otroligt. Och jag satt där uppe, men det spelade ingen roll, för det feeling och den känslan som fanns i publiken, den har jag inte upplevt sedan dess på hans konserter, tyvärr. Alltså jag har ju bara sett honom fyra gånger, tror jag. Jag har ju sett honom bara på svensk mark. Ja. Och jag tyckte det var skitbra. Jo, men problemet för mig, som jag sa till Morgan... Du har redan dödat din illusion. Ja, jag såg dem på lite för häftig plats. Det är ungefär som att gå och se på Kiss på LA Forum på Alive 2-turné. Ja. Då är det ju svårt att toppa. Ja, det är End of the Road och det är mycket, men det är på Alive 2. Men Tobias Forges sätt att skriva låtar är genialiska. Ja. Jo, jag tycker det är en bra skiva. Den nyaste skivan var jag lite besviken när jag hörde, men jag har lyssnat in och så jag har läst vad Ghost-nördarna skriver i sina grejer, att det här, och Johan Rönn
som är en stor Kiss-fanatiker, han skrev ju, Och en vän utav podden också. och han skrev ju där så fint så här att nu förstår jag sista låten. Jag tyckte den var konstig, men nu förstår jag den. Sen är det ju Och helt, så läste jag samt text, okej, man kanske ska ha den ingången där. sen är det ju helt sjukt hur han har lyckats med sitt mission och komma fram i USA. Han har ju varit etta på Billboard-listan Ja. med en svensk, alltså det är ju, du har Roxette, du har Björn Skifs, du har ABBA och någon till. Ja. Det är ju helt otroligt egentligen. Ja. Det är Hårdrock stort. liksom, eller rock. Och Eller... det är hårdrock. Ja, då. Men hårdrock har ju den trognaste publiken, eller så är det så här rap och liknande, det här nya. Men kolla eller- andra svenska hårdrocksband, hur många som har en topp 10-placering i Men det är ju sällan grupper kommer på första plats. Det är oftast mer nu för det är ju ändå solartister. otroligt alltså han lyckas. Det finns ju de som har lite för mycket tid över och som då har suttit och räknat på det här ur ett matematiskt perspektiv, hur det är med band kontra solartister. Och ni har ju helt rätt. Band är utdöende. Det är sällsynt. Ja. Tyvärr. Men, Och jag tycker många gånger band är intressantare med den här konstellationen. Ja, det är lite där man slitningar jobbar. och lite sådär. Ja. För det är det som skapar magi samtidigt. Tänk dig Kiss, vilka otroliga sliv. Det var ju som senaste Eric Carr-avsnittet när vi pratade om Eric Carr, där vi slänger ut det. Ja, han kom ju inte i en lätt situation. nej, han gjorde inte. Han kom mitt in i en jävla soppa. Ja, det var ju det han gjorde. Så att det är intressant på det sättet. Ja, ska vi ta... Men jag ser ju, Ja. det är mycket likheter med Kiss, liksom det här teatraliska. Ja, visst. Men Det tilltalar. ja, och han har ju Snygga faktiskt, t-shirts. han har ju gått Ja, tillbaka. det var Det är många. mycket 80-talsinfluenser i det här, alltså. Det är ju det. Ja, det är verkligen. Men det är ju hans era också. Han gillar ju det. Jo, Han men... gillar ju de banden. Och han gillar mycket 70-talsband. Jo, det var det jag skulle säga. Jag brukar titta på så här reaktionsvideos när de hör Ghost för första gången. Ja. Och alla blir så här bara, va? Vad är det här för... Det stämmer inte, bilden stämmer inte med musiken. Nej, det gör det. Så Det de är blir- det som är så maffigt när det kommer en påve. Ja, så folk blir så här bara, va? Någon bara, jag är helt så här blindside, säger han. Men det är väl samma om du sätter I was made for loving you med någon och så spelar du Kiss från... Ja, det är Det går Ja, med smink och det här. Det kommer bli Men jag konstigt. tycker det är lite häftigt att han kan våga byta spår så kraftigt. Det tycker jag är rätt coolt att han gör. Men i varje fall, det här är den låt jag lyssnar mest på just nu. Oj. Så den går alltså hela tiden. Ja, jag kan sätta den på repeat 15 gånger efter varandra. Då ska vi gå till nästa då som är Bernts etta som garanterat ingen i panelen har hört förut. Så kan det vara. Så kan det vara. Jag har som sagt ett stort intresse för etno, för Eurovision, för hårdrock och vissa gånger även rap. Folkmusik är helt okej. Viss typ av jazz också. Och då brukar det vara som så här att det absolut allra bästa stället att hitta den här smeten av grejer, det är Eurovision och uttagningar. Förra året så vann det här gänget, eller gängen ska jag säga, vann Estlands uttagning till Eurovision. Och det här är ett rapband, det är alltså ett av Estlands mest kända rapband som hette Viisi Minust, alltså 5 minuter. Och sen så har de då gjort en merge ihop med en folkmusikduo som heter Pull Up. Och ja, dra upp. Och som sagt, de är lite inne på gangsterrap och det här gänget Pull Up, de spelar ett enda musikinstrument och det är, ta nu och googla ni som inte har googlat. De spelar ett instrument som heter talharpa. Ett svenskt folkmusikinstrument som är dött i Sverige, men i Estland så är det, där tycker de om det. Så att låten heter, fritt översatt på svenska, Vi vet egentligen ingenting om de här drogerna. Och det är den häftigaste antidroglåt som jag har hört. Men kan du inte säga den lettiska titeln också? Nej, det kan jag inte. Varsågod och kör den, Marco.
Okej. Fegis. Me pole narkomaanid, pole midagi teinud. Kleidib meie seljas on prügikasti leid. Politsei kroonika ja suvilas on reid. Ainus kott, mis laual on roheline leis. Me pole narkomaanid, pole midagi teinud. Kleidib meie seljas on prügikasti leid. Politsei kroonika ja suvilas on reid. Vormis mehed külas, mul on väga okei. Han är full, sjunger han där. Vad Humala. Han var humala. Han är full. Ja. Vet du vad det här påminner om mig om? Nej. Nej. Oleg i Talang, elektropop. Oleg, ja. Herregud. Han kom, han segrade och han försvann. Vilken unik människa, Oleg. På scen kan jag säga, och i videon så har de en slags fight om någonting. Och vi vet fortfarande inte vad det är de fightas om, mer än att de fightas. Och sen har de en otroligt häftig dans som ni som lyssnar på det här inte kan se. Men den här dansen ville alla i Estland dansa. Det var skolor, det var sjuksköterskor, det var brandsoldater. Alla ville göra den här dansen det här året. Och jag såg det här gänget på Eurovision i Malmö förra året. Och de här är bara bäst. Så, då var jag klar. Tack så mycket. Det var din första plats. Okej. Frågor på det skulle jag säga. Elektropop, det var det första jag tänkte på när jag hörde den här. Men jag säger så här, det var väl inte så tokig igen. Nej. Det finns ju någonting. Men tänk Det på- finns någonting Ja. som man kan gå igång på. Alltså Och det den jag här gillar går- var nog när han började på refrängen och väjla Ja. lite grann och var lite så här Jon Henrik Fjällgren eller vad han heter. Han skulle aldrig ta narkotika. Nej, men just det här rappandet, det har man ju hört några gånger, men det fanns något där i refrängen tycker jag. Om det nu var Och refrängen. den här är otroligt unik också, den här låten. Men nästan, min 5 var unik. Det var ju Lettiska tjejerna. Ja. Den är ju väldigt unik. Kaj-låten är jävligt unik. Alla listor är unika nu. Ja. Du ska du inte komma här och försöka göra dig själv bättre än vad du är här nu. Så att det var en speciell låt. Och då, att du undrar vad de bråkar om. Tar man narkotika och är full samtidigt, då blir det väldigt lätt bråk om vad som helst. Det är inte så konstigt, Bernt. Nej, Det är rätt så naturligt. Ingen jag är bra kombo. jag är lite... Men ska vi gå till någonting annat då som handlar om att man är snabb? Ja, men jag kan spinna vidare på Bernt. Det här handlar egentligen om bråk också. Det här är en Ja. väldigt märklig, annorlunda låt som jag fastnade för första gången jag hörde den, som är mitt tema. Den är inte särskilt populär. Jag tror den har 100 000 spelningar på Spotify. Jag tror ingen av er har hört den, men om du någon gång har varit riktigt förbannad på någon, om du någon gång har känt den här jäveln ska jag vilja slå ut tänderna på eller göra en rear naked choke på, då tycker jag att du ska lyssna på den här låten. Eller om du känner dig liksom fet och slapp och sitter där hemma i soffan och borde ut och röra på det, då kan man också lyssna på den här låten. Så den fyller flera funktioner. Är man arg och vill få ut sin energi, lyssna på den här. Vill du komma igång och träna, lyssna på den här. Den är kort, den är intensiv. Bandet heter The Last Band. Jag har ingen aning. Jag tror att det är ett Göteborgsband, men jag är lite osäker. Och det finns en suveränt galen video till den här som du kan gå och kolla på YouTube. Och låten heter Snabbare än Satan. Då tar vi och kör den då.
Hur springer man snabbare än så? Ja, man får jobba på lite. Men han har den låter ju mycket svordomar, mycket elände. Men när ni är riktigt arga, var ärliga med er själva. Det är ju då man svär. Det går inte att linda in i någon bomull. Är man förbannad och arg, då vill man ha ut det. Det går inte att lyssna på någon I was made for loving you. Du måste ha brutalt språk som ackompanjerar dina känslor. Och det här är en sån låt där du verkligen får ur allting ur det. Och om du springer samtidigt så då är det liksom det är ett high som du inte kan känna, va. Alltså det är så bra. Helt galen låt. Jag vet inte varför jag fastnar för det, men första gången jag hör den här, yes, du är fast i ett skitsystem. Han sjunger om sådana här saker. Och så kan vi alla känna, vi som jobbar 9 to 5 jobb. Ja, alltså, ibland känns det som att man är fast i det där systemet. Och då säger jag, ta på ett par Adidas, eller ta på ett par Nike-skor, snör åt dem, får ut och spring och så lyssnar du på den här repeat. Du kommer att slå nytt pers, kan jag säga, på dina 5 kilometer. Jag satt och tänkte på 2 andra band som jag låter åt det här. Det är Knogjärn. Va? Låter så här. Okej. Okay. Aldrig hört. Bandet Ström låter så här också. Svenska band. Och sen har du de här som sjöng. Tänk att jag inte kommer på. Det bandet har ju slutat nu. Spelar väl någon enstaka show då och då. De sjöng den här Luke Skywalker. Vad fan sjöng de? De hade Broder Daniel eller? Nej, de hade en jättestor hit. Göteborgsband. Luke Skywalker, var inte de? Nej, det låter åt samma håll. Arg som fan. Distade gitarrer och arg. Ja, man är arg. Lite så Knogjärn, jag ska slå dig på käften. Ja. Som var en som stor Ström. hit. Ja, de hade jättemycket stor hit. Vad fan hette de? Göteborgsband. Han har sån här tuppfrilla alltid. Han som sjunger. Lite bastant kille. De var med på hitlistorna i Sverige en gång i tiden. Broder Daniel, heter de det? Nej, gjorde en video på... de gjorde en låt som heter Luke Skywalker. Ja, men de gjorde en video på när de var på Gallerian och sjöng där också. Jag kommer inte ihåg det bara. Men det är åt det hållet i alla fall. Arg på systemet, arg på allt. Man är arg på ölburken, man är arg på allt. Kolla video på YouTube, den är hilarious. Men det finns många band som är så här. Du har ju de här babianerna som, vad fan heter de nu då? Babianerna? Babian, ett svenskt punkband. Ja, det är ju punkigt där. Ja, och så de är också, jag gillar dem för de är galna på scen och det går åt det här hållet. De sjunger mycket konstigheter och sånt här. Och hon är galen, hon hoppar hit och dit och gör dumheter och fan allt möjligt. Så att jag gillar den här typen av musik. Ja, men musik har ju olika typer av funktioner. Det är därför vi alla sitter där. Vi älskar ju musik i olika former. Vill man lyssna på någonting djupt och skönt, då kanske man lyssnar på GoldenEye. Det är en skön låt. Är man arg och irriterad, då kan du få ut, du kan kanalisera din ilska genom en låt eller genom träning. Och sen är det bra. När du är arg så ska du ju sätta på One for All med Peter Criss, så blir du ju ännu arg. Den är ju den bästa katalysatorn för dig. Det är sant. Nej, då blir du arg. Nej, då går vi till min sista då. Ja. Och då undrar ni, var ska han avsluta? Ska vi gissa vilken Bond-låt du har? Eftersom ni tyckte att Bond var så speciell så får ni gissa här. Vilken är min all time high Bond-låt? Och du hade inte titel liksom... Inte den här... Inte själva Bond-temat. Den tänkte man ju skulle hamna överst. Nej, den hamnar inte överst. Okej, är det någon som vill börja? Får jag ta den? Ja, får jag ta den då, Bernt? Vi pratar om Goldfinger från 1964. Alltså, du gissar på Goldfinger. Okej, vad gissar Daniel på? Jag tror att det är en Roger Moore-låt. Alltså en Roger Moore, okej. Men vilken av dem, det vet jag fan. A View to Kill kan det ju inte vara, för den har jag plockat bort. Living Daylights var det inte heller. Nej. Men jag säger en Roger Moore-låt. Okej, och vad säger Roger då? Roger, vad säger vår egen Roger? Det är med Madonna. Men just du var inne på den är faktiskt en av de sämre Bond-låtarna tycker jag. Den är skitdålig. Nej, jag gillar en låt när man sjunger om en psykopat. Okej.
Pyskopat. Golden... Ja, och den psykopat, han är så psykopat så att han är Guld. riktigt psykopat. Han gör guld av alla. Ja, så det är den. Alldeles rätt, Bernt. Så nu lyssnar vi på en ultimat låt om en psykopat. För det ska ju handla om skurkarna. Så man får ju en presentation i låten. Så nu kommer den. Goldfinger, he's the man with the Midas touch, a spider's touch, such a cold finger beckons you to enter his web of sin. You feel for a golden girl knows when he's kissed her. It's the kiss of death from Mr. Goldfinger. Där hörde ni en presentation på en psykopat. Han är ju allt möjligt konstigt. Det är det vad låten handlar om egentligen. Och det är min favorit. Och det är en gammal film, men det är första gången de lyckas göra den här introvideon. Om ni kommer ihåg. Det ligger kvinnor, så det är guld och så går en spott eller ficklampa där och lyser upp lite och det glimrar. Och så Maurice Binder. Ja, och så får man se scener från gamla filmer. De innan Dr. No och vad heter den här Russian with Love eller vad den heter. From Russia with Love. Ja, så det är scener därifrån och lite från Goldfinger. Och sen har de ju en av de läskigaste skurkarna, en stum. Vad var han? Korean eller japan? Det kommer jag inte ihåg. Han som kastar hatten då. Ja. Han som kastar hatten. Han måste vara en Odd jobb. jävla han måste ju, den där hatten måste ju vara supervass alltså. Farliga grejer. Ja, det där, han måste ju nästan skära sig på när han tar av sig den där. Så att det är lite ologiska saker där. Och sen är det väl roligt den här scenen när vår... Är det inte Christopher Lee som är själva skurken? Är det? Nej, Christopher Lee är med i... Golden Gun. Golden Gun, ja. Så att det... Nej, det är han... Vad sa du att han hette, Bernt? Han som... Så hette han. Ja, det är ju han med hatten. Men jag tänkte på han som hade gjort de här visuella effekterna. Maurice, det var det du sa. Ja, Maurice Binder. För grejen, för de satte ju verkligen det här att så fort som det var någon form av agentfilm eller något i den stilen, då kallar man antingen in Maurice Binder eller så snodde man hans koncept om han sa att nej, jag hinner inte. För alla filmer har ju i stort sett det konceptet sen efteråt. Japp. Och, det har blivit kulor som följer, kvinnor som flyger hit. Och kvinnorna måste ju alltid vara lättklädda. Det är ju den självklara saken när det gäller Bond. Är det därför du gillar Bond? Nej, det är för den fina historien. Det är bra. Du pratar förstås om att du läser artiklarna i tidningen. Ja, precis. Ja, jag läser artiklar i tidningen. Nej, så jag tycker den är... Det är den ultimata. Sen är de andra låtarna väldigt bra också, många. Det finns väl någon enstaka låt jag tycker är lite sådär, men överlag så är det bra. De funkar till filmer, för att ha en bra titelspår eller någonting som går i en film, det är väldigt viktigt. Det har du ju till exempel Hajen nu som firar jubileum. 50 years med Haj. Ja, hur många kommer inte ihåg det här enkla? Så kommer, och det börjar ju så smått så här. Du vet att det temat är gjort, det ska ju börja i den takt som de flesta hjärtan slår. Ja. Och sen ska du öka takten och därmed få publikens hjärta att öka i takt. Ja, men den är ju lite, den är ju läskig. Tänkt. Ja, så det är många filmer som har det. Eller till exempel Flykten från New York. Ja.
Jag Också tänkte en bara snabbt, klassisk. Goldfinger, det är någon tysk som spelar huvudrollen som inte har gjort så mycket. Han har jobbat mest i Tyskland. Ja, Han varit förknippad med Goldfinger resten av livet. hans problem är att han varit dubbad, precis som många andra under den här Ja, så är tiden. han dubbad där? Jajamän. Nej, fan, men dubbningen har gjort det rätt så bra ändå. Så att, Det är dyr film, vet du. när Bond säger, vad vill du att jag ska säga? Ingenting, du ska bara dö. Ja. Så säger en psykopat. Det är ingenting du behöver säga, du ska bara dö. Ja. Men håller Goldfinger, man kanske ska ha sett om den. Det måste ju vara 30 år sedan jag såg den. Ja, Nej, det är en månad sedan. Ja, just Om jag säger så här, ta filmerna för vad det är så håller de stort sett allihopa. Det är några utav de nyare filmerna som är faktiskt lite svagare många gånger. Ja, det sämsta slutet för när Bond dog. Vad är det som händer? Jag har den här sista. Ja, spoiler alert. Ja, men kan jag säga. Bond är ju ingen evighetskaraktär. Det är ju, alla kan ju bli en Bond. Det finns en annan intressant sak med Goldfinger, och det är, spoiler igen, att den utspelar sig ju på någonting som heter Fort Knox, som är stället där amerikanerna har sin guldreserv, som ligger i Kentucky. Ingen har fått se bilder där inifrån. Det finns inga ritningar, det finns ingenting om hur det ser ut där inne. Så att effektmakarna var helt enkelt tvungna att tänka att hur skulle det kunna vara? Den kanske är tom, det finns ingen guldreserv. Precis. Det är därför han säger nu, vår kära Trump, att han ska göra USA stort igen. Med alla saker. Och nu har inte han med våra topp 5-listor att göra, som tur är. Och vi har ju gått då från med händerna högt upp i luften till psykopater, till arga män som springer efter Satan, eller snabbare än Satan, till jättekonstiga estländare som Bernt drar fram ur garderoben. Var det gruppen Rally Pack du var ute efter? Nej. De har också gjort en låt som heter Luke Skywalker. Nej, inte Rally Pack. Ja, det kanske var de som sjöng Luke. Då är det någonting annan. Fan heter det. Luke! Nu kom Luke! Nej, Luke har inte gjort Luke Skywalker. Nej, men då är det Rally Pack som har gjort Luke. Men Luke är ju liknande som du hade alldeles Ja, nyss. jo, jag gillar. Du har ju den här klassiska Luke-låten som är så jävligt bra när han springer. När de är så arga. Och den är inspelad i gallerian i Stockholm. Ja, han springer runt och så har en kamera. Den är skit. Det är gallerian vid. Det är videon om man kollar noggrant. Det är kissaffischer och grejer. Men du har ett band som har tagit över det där rollen. Det är Knogjärn. Ja, det måste jag lyssna på. Det vet jag inte. De har gjort en cover på en Kent-låt nu också. Den här, Kent har inte gjort en låt som heter Kärleken är evig, för det är någon Bernt-favorit, vet jag. Det är sexiga Lena PH som har gjort den, men de har väl någon kärlek någonting i alla fall, har Kent gjort. Och den har Knogjärn tolkat, och den är brutal. Jag har faktiskt spelat förband till Luke en gång. Luke, stå när de andra faller. Det är ju så den heter. Den ja, så hette den låten, just det. Ja. Så det var inte Luke med Sug min då? Ja, den är rätt bra också. Men inte de har mycket konstiga låtar. Eller Bedragaren i Murmansk. Ska vi stänga det här konceptet här nu? Och vi tyckte nog att det var rätt så roligt att spela in, men vad de andra tycker, det vet vi ju inte än. Men de är inte med, de andra. Nej, så att domen kommer efteråt om vi ska fortsätta med sådana här tokerier eller inte. Hitta på listor. Jag har redan en bra lista som Daniel tänkte i huvudet på mig. Det är det här, vad är hårt? För Bernt behöver höra hårt, hör jag. Nej. Riktigt hårt. Det är det vad man kan lyssna på. Då ingår inte Master of Puppets ens en gång där. Fast den är jävligt bra. Jag har ju annars en väldigt intressant topp 5-lista. Hur mycket snusk har svenska artister spelat in genom åren? Vi har ju pratat jättemånga gånger om Björn och Benny och Inga 2 som finns med på Björn och Benny-plattan Lycka. Och det finns ju så mycket snusk där ute i världen. Tänk att du kan det där. Ja, jag tror Bernt har material till ett solavsnitt där på 3 timmar. Ett helt soloavsnitt av Bernt öppnar 10 000 godispåsen. visningar på den. Ja, Bernt öppnar godispåsen och berättar. Mycket grejer. Ska vi stänga lådan så får jag försöka hoppas att jag klipper till det här på ett bra sätt sen. Får vi bara avsluta med att säga att ni som har tittat... Att man får göra egna topplistor själv? Eller nej, utan att
på YouTube så finns det möjlighet att skriva kommentarer. Och Ja, men det är ju många som gör Ja, faktiskt. och Vi har det- några stammisar som Ja. gör det hela tiden. Och det uppskattas, och speciellt nu när vi pratar om ett koncept som vi testar. För vi har ju varit otrogna förut, men då med hela album. Nu har vi liksom gått på listor istället. Och är det som så att du tittar på, eller inte tittar utan lyssnar på Spotify, då kan du sätta stjärnor på hur bra du tyckte det här avsnittet var. Men man kan kommentera i Spotify också om man vill. Ja, Ja. Men Så det- får jag ska lägga upp topplistorna och jag har gjort en spellista på det här också på Spotify som heter Topp 5. coolt. Som vi lägger upp där så alla era konstiga val finns med där. Så att man behöver inte söka allt för länge och hitta Space och vad heter de här konstiga estniska banden? Visi minust und pull-up. Visi minuti. Men hur hittar man dina spellistor? Är det på Marco Rovinen då eller? Nej, jag lägger upp en länk så att den blir offentlig. Okej. Fast jag är offentlig på Spotify så du hittar, vill du ha min mastodontspellista så heter den Gran Turismo. Jag märkte där att det var nu... Bilkoppling förstås. Ja. Ja, 1000, det är att du kan glida med, du bara åker med och lyssnar. Jag lägger dit nytt och gamla klassiker som jag får feeling för. Duran åkte dit Det är bra grejer. med en låt här, den här, vad heter den? Andan eller Ankam eller något sånt. Andan. Andan, ja det är en klassiker. Fy fan vad bra. Det är Jag riktigt tror- bra den låten. Ja. Jag tror att Kom Andan heter den. Kan man, ja men den är bra. Ja, låt, det är en alltså, skitbra så- låt. för de utav er också som vill snoka rätt på Marco Rovinen, mig, Roger Nilsson och Daniel Westman, så finns vi på Spotify. Och det Ja, går... för ibland kan man hitta guldkorn hos andra. Jag varit lite förvånad på vår blandlista. Det vart så här, jaha, vad är det här för konstigt Roger lyssnar på? Då måste man ju lyssna på det. Vad är det för... Bernt vet jag redan alla konstigheter, så han är inget spännande på det sättet. Så att det blir mer spännande med Roger och Daniel att se. Och Daniel hade ju väldigt mycket filmmusik, så jag. Ja, Det var det han bröt ifrån alla andra. Dem och... Oj, bra grejer från Miami Vice. Oj, Crockett Och Field. Rambo-grejer. Fin. Oj, så bra. Jag hade jag spelade den där, så kom Rambo, så var det någon, har du filmmusik idag? Ja, det är Daniel som har valt. Men det är en fin låt ändå. Oj, jättefin. Att det är inget fel på det. Så nu tackar vi, och det här vart ett långt sommarpoddavsnitt. Och det här är ju väl bra att det blir långt så att ni har något att lyssna på när ni ligger och solar. Och tänk på cancerrisker och alltihopa. Använd mycket olja. Inte olja, nej, solskydd heter det. Inte olja, fan, ni ska inte steka det. Solskydd Det är, och... det är inte som på och så- 80, det är inte som på 80-talet när Daniels filmer utspelar sig. Då hade man ju sån här Hawaiian Tropic och sånt där. Ja, precis. Så att, och njut av värmen och solen och alltihopa. Och glöm inte sen att det är snart Trollhättan Rock City. Jag måste åka på det där Trollhättan Rock City. Det är det så alltså. Men innan... Ja, jag har ju räknat med att du ska vara där. För jag behöver ju Dit, någon som tar på... Va? Roger ska Du dit. ska på Trollhättan. Jag håller Hur fortfarande långt på tar du till övertal. Trollhättan då? 50 mil kanske. Ja, det är så pass ändå. Ja, det är roligt. Ja. Men det finns ju någonting som händer innan Trollhättan Rock City. Och det är vår tradition, Marco, att vi lämnar bort våran podd i drygt en månad. Där helt andra, både välkända och okända profiler får prata Kiss. Ja, det kommer. Och Daniel är inte med i år. Ja, men jag har ju varit med så många gånger. Nej, Ja, du har varit med 2 år på Jag raken. har varit med alla år. Ja, Roger är med, men han varit uppskattad förra året. Och jag kan säga att jag har ju lyssnat på de här nu. Jag har väl sagt, men Johan Wallin var väldigt intressant. Väldigt, han har gjort som du, en liknande podd som du gjorde förra året. Han härmar mig. Ja, men ni har ju härmat rätt så... sommarpratet. Ja, men ni har rätt så olika historier, men Johan Wallin gör det väldigt bra. Vi har ju faktiskt en konsert i augusti vi behöver se också. Vilken är det då? Minikiss. Ja! Där har jag fått... Minikiss har jag fått erbjudanden ifrån. Herregud. Ja. Så att jag måste ta kontakt om vi ska ha några biljetter att lotta ut på 200 avsnittet. Ja, men fixa till- biljetter åt oss också så... Var ska Ja, de så spela då? ja. I Stockholm? Nej, men du får ju också vara med här i lottningen. Du får Ja. ju svara på någon fråga. Vad heter kollektivet Livet? Ja, någonstans Vid in i Slussen. Ja, precis. Vid Slussen där.
Vi har sett The Gems där, Ja, Bernt och jag. fantastiskt. När Bernt valdes till så fick sig tjejer i brottardräkter. Nej, det är inte alltid man kommer får. upp sig lite smör. De får... Ja, de är duktiga. Ja. Men hon gör väldigt mycket, vad heter Gernicka, hon gör Sologrejer. soloprojekt. Är gitarristen De är eller? Nej, sångerskan. Ja. Ja, Och- hon gör lite ja. så här synt tjofräser. De är rätt så Kanske bra. Roy gillar synt. Och Ja, sen, jag gillar dem i alla fall. Men nu stänger vi podden så att måste ta kontakt om vi kan använda den här i tävlingen på 200. Och där vet vi inte om vi kommer ha Daniel med om eller om han ska fiska gädda eller vad han ska göra. Eller det. det kommer visa Ska du sig. åka någonstans? Vad är det då? 18 juli. Ja, hur fan, vet ni vad ni gör 18 juli redan nu? Ja, jag sitter och livepoddar. Jag med. Ja, Ja, Nej, du men är ju så här hemma så är jag flumsemester. med. Jag så långt fram är inte jag. Jag har haft 5 dagars semester, jag har precis landat. Har du precis landat? Nu börjar jag kunna tänka igen. Jaha, okej. Yes. Det är snart slut också. Fy fan vad Snart taskig måndag du är. igen. Det är ju sådana jäveln på fredagen som säger nej, snart måndag igen. Ja. Ja. Snart får du jobba igen. Så tänk på det. Det var positivt. Ja. Och Bernt ska vi önska lycka till här Hur också. går det med jobbandet, Bernt? Får han Ja, han ska ju på spänning på fredag. Jag åt Vattenfall, el. Nej, de har sökt en produktansvarig hos Max Film Production. Oj, det lät ju som han den här veckan. Max, inte det P-rullar? Ja, du visste det! De vill ju också ha experter. Ja, och då hade de hört på podden att Bernt är ju en riktig expert. Så nej, det är ett seriöst jobb hoppas jag. Det är det väl Bernt? Ja, det hoppas jag. Vi håller tummarna att det har gått bra. Absolut. Ja. Tack så mycket. Och så ska Bernt och jag ut på Hemligt sjön. uppdrag. Ja. imorgon och spela in en så här hemma hos-reportage. Ja, de brukar ju... Jag tänkte på en sak, den där skivmässan jag gjorde för ett tag sedan. Ja. Den var ju jättebra. Men det finns ju skivmässa i Umeå också. Ja, men dit går det ju inga tåg nästan. Nej, men jag tänkte jag kanske ska Ja, du lura får in gärna göra Johan det. Wallin och göra någon grej på det så småningom. Ja, gå du jag och tror Johan är Wallin ni i där. oktober eller något sånt där. Ja, se till bara att det inte sprakar så mycket. att ljudet funkar. Ja, det var ju jävla Det är många som har tittat på den ändå. Ja, men de har ju ändå tittat på skiten, men jag tyckte den var så bra, jag varit så besviken och ledsen när ljudet inte funkar. Jag har gjort hundratals filmer, men just när jag skulle göra det, vet du vad det var? Jag kom på det till slut. Ja. Det är ju en liten mick där framme. Det hade kommit in och skit i den. Det är ett litet hål där du spelar in på telefon. Och där var det någon skit, så nu har jag pillat ut det, så nu är det bra ljud. Ja, nu är det bra ljud. Wow. Okej, för det lät som det var mufflat. Nej, det var ju helt bort. Ja, du vet ju hur filerna lät. De lät för jävligt. Ja, du fick ju ändå till så det gick att höra lite grann. Ja, Bra. och det är AI. Du får tacka AI. Jag får tacka dig, för annars var det ju helt bortkastat. Men jag måste jag ge en eloge till han Holmstedt. Gud vad han ställde upp. Jag bara hörde om och den här killen på skivaffären också. Jag klev ju bara in och sa, du, ska jag kunna göra det här och det här? Bla, bla, bla. Ja, men för fan, jag plockade ihop en och så gick han. Men var inte han ett Kiss-fan? Ja, han var ju det. Det var ju riktigt turträff. Och sen lyssnade inte han på podden också, för vad du hade sagt? Ja, nej, han visste ju vem jag var när jag kom, så att det var ju, allt var bara... För honom var det, shit, fram med rosa mattan. Förutom att ljudet var skit så gick ju allt på räls. Jag skrev ju till dig att jag tyckte så synd om dig. Ja, men det så var bra att du gjorde något av det, men det var du i alla fall. Ja, jag tyckte sen jag skrev, det var någon som sa det går inte att lyssna på det, men titta på YouTube så blir det bättre. Ja. För fick du bild så var det mycket, mycket lättare. Sen låter du, i en grej så låter du lite full. En grej, det är en ganska lång sekvens. Nej, det är en grej speciellt och det är när han tar den här Okej-tidningen. Ja, okej. Okej. Det är så med AI. Det är ju lite grann som den presskonferensen som AI fixade från Oslo. När Ace Frehley helt plötsligt pratar brittisk engelska. Och jag undrar, vem fan är britten som är med? Det är Ace. Ja. Han bara, ja, nu säger vi så gubbar. Och så stänger vi lådan. Nu får jag klippa jättemycket på slutet här så att det blir bra det här. Klipp. Och nu stänger jag gott för nu ska jag gå och sussa så att jag orkar resa imorgon. Har vi gjort någon avslut då för podden eller? Ja, det har vi gjort för länge sedan. Ja. Hej då. Det behöver du inte. Hej. Så ta det lugnt och hej då. Hej. Ja.